Tänk igång. Ja, sola i Karlstad på dig du. Tack så mycket. Ja, hur är vädret? Jo, men det var det ganska okej ändå. Jag gick ju hit från bilen så har jag inte varit ute så mycket ännu. Nej. Men nej, det är vindstilla och det regnar lite. Men... Regnar inte eller regnar det lite? Nej, det regnar inte. Nej, nej, då så. Inte. Jaha. Du, du verkar dra in överväxel på händelseutvecklingen, eller? Har jag uppfattat någonting fel i det här? Det har du säkert inte gjort, och det var ju helt oväntat också, naturligtvis. Mm. Skulle det bli så? Ja, det verkar ju vara så. Mm. Nobelpristider och allting är det ju. Och ja, många som frågar, och det har tydligen växt lite diskussioner i olika chattrum då, eller chattforum, om det här med de här två åren som du uttryckte det om, att vi trodde, eller att du trodde att det skulle liksom bli två års fattigdom, och det där var ju häpnadsväckande träffsäkert för att vara dig, alltså måste jag säga. Det bet direkt alltså. Även en blind och när det är kul. Ja, absolut, absolut, absolut. Därför jag tycker om dig så mycket. Mm. Jag väntar på de där gyllene tillfällena. Ja. Plötsligt händer det. Här kom det liksom. Ja, och då vill man ju gärna ha eller en förklaring till vad grundas det där på. Och jag har väl inte, ja, jag har väl lite grann gjort mig till tolk för att jag kan säga det. Jag har inte sagt det än, men jag kan hitta åtminstone 10 skäl till att det blir åtminstone 2 år. Mm. Och då menar jag inte bara, ja, precis. Och man kan väl säga så här, Vladimir Putin sa ju en gång i tiden att det här kommer ta ungefär 10 år att rikta upp. Mm. Och med hänsyn taget till den allmänna medvetenhet eller befolkningsformatering, kanske vi ska säga då, så förefaller det ju vara så att det finns lite att göra, va? Och visdom är trots allt hela ett lidande, och vi får nog någonstans anse att vi sitter just nu kvar med den här skiten på halsen, så jävla duktiga har vi inte varit. Och följaktligen finns det en hel del att göra. Och man kan väl säga så här med avseende på Alex Schulmans eller första idag då. Så han leder i då? Ja, faktiskt. Och fan, men innan du går in på han så kanske vi ska ta lite datum. Men vad i helvetes jävla skit alltså. Fan, vad trött jag blir, alltså det är snudd på att vi liksom, men vad är det här för något alltså? Men jag har som första inlägg här från Dagens Nyheter, Alex Schulman. Jaha, vilken lång med tid sedan. Med Anna Kinberg Batra. Ja. 13 minuter. Ja, jag får väl uppdatera lite och se om det kanske möjligtvis blir något. Det kanske är olika på ledningarna, jag vet inte. Jag blir lite trött på det här grejer som försvinner hela tiden. Ja, och ja, som sagt, och nu kommer den upp. Ja, ja, men vad fint. Och där man har då en sån här då, ska man säga, ett sånt här kåseri. Och liksom man inte ens funderar, alltså han resonerar ju i termer av att, ja, klaga med under Elektra eller vad man nu ska säga. Alltså det är liksom, då må vi bara ta bort de här eller göra om lite organisationer. Det är ju det, problemet det ligger ju inte där. Problemet är att själva förekomsten av det här överhuvudtaget har en möjlig existens. Det är ju där det ligger. Det ligger ju liksom långt bortanför det här andra. Och jag menar, för det här är ju institutionaliserat så djupt, så det här kan ju inte... Ja, det är ett beteende. Ja, och så länge... Det spelar ingen roll om du byter, ja, funktionen, om du byter, ja, människor eller namn. Liksom. Men precis så. Och därför får man ju nästan se det som att, ja, men då måste vi ju ändra på det här engagemanget, måste vara ett annat, och jag tror inte vad man... Ja, jag vet inte hur man ska se, det kommer ju fler sådana här grejer idag, att ja, men det här med covidiotin till exempel, om man minns hur Kina sa att Sverige kommer bli ett svart hål när det gäller med covidiotin, och vi hade inte samma nedstängning som resten av jorden. Var det ingenting man ville ha sagt med det liksom, när alla andra satt inlåsta och hade mask på sig och sådana här grejer?
Så var det inte riktigt så här. Och det såg hela världen. Nej. Och förklaringen till det var att vi är så jävla lydiga. Så de behöver inte stänga in oss. De bara säger till oss att så här är det nu. Mm. Det var ju någon, ja, det var ju förklaringen. Liksom. Ja. Det ligger ju något i det. Det ligger något i det också. Men det var inte allt. Det men det är inte hela grejen. För det innebär också att folk är så jävla passiviserade så de gör ingenting alls. Nej. Det är ju det här alltså. Ja. Och, det är närmast likgiltigt. Och det är ju... Ja. Det är ingen vidare utvecklingslinje. Och så länge de klarar sig på sin kammare eller på sin kant, då kommer de att göra det. Och inte göra ett skit för att åstadkomma någon förbättring för samhället i stort. Det är helt säkert. Tyvärr. Ja. Och det är som vanligt. Det är sådana här, kommer du ihåg, härom sist, jag berättade om en på X där som... Ja. Han visste vem Peter Thiel var och så här, liksom, och han blev så här. Och det var så han avslutade hela så jävla snyggt också. Eftersom han visste, det var därför han köpt batcher nu i Peter Thiels företag. Så ja, men det är så. Liksom det, ja. Det är liksom så långt de tänker sträcka. Så jag tror han vinner och köper aktier i hans företag. Lite sorgligt. Ja, det är jävlar inte många som tänker dö för någon annan i alla fall. Det är helt säkert. Det är inte dagsaktuellt över. Och det är nog helt otroligt alltså hur jävla illa det är med så att säga, den karaktärsmässiga moralen i landet. Den är bedrövlig. Det är så ocharmigt så det... Ja. Jag önskar jag kunde säga emot den. Men... Ja, men det du kan säga... Med det sagt så finns det fan med guldmänniskor. Ja, det gör det absolut. Alltså det finns både högt och lågt, men nu är det en otrolig diskrepans däremellan. Ja, och vidare. Därför, det finns ju en anledning där det... Det, så är det alltså. Och det vi kan säga som avslutning på den här ingressen då, det är att det är den 7 oktober 2024. Och den här veckan kommer att bli mer händelserik än förra. Otroligt nog. Det finns lite att snacka om man säger som så. Ja, kära vänner, det är måndag och det är dags för ett traditionellt måndagsmys. Ja, men sådär. Ifrån Karlstad också i ena delen här nu. Det är fantastiskt, måste jag säga. Det är poddavsnittinspelning här ikväll. Ja, ja, där ser man. Ja, och vi ska som alltid framföra det varmaste av tack till er för att ni utgör den förändring vi vill se i omvärlden i det här. Att ni engagerar er, att ni lägger manken till helt enkelt. Och som alltid det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, vi kan väl ta och ställa frågan lite retoriskt så här angående Alex Schulmans artikel. Nu ska också Anna Kinberg Batra in på Elefantkyrkogården och alltså som underrubrik där skulle man väl nästan i dagens läge våga ställa den så här eller sätta den så här alltså. Och hur jävla många ska det behövas innan befolkningen reser sig? Bra fråga. Det är intressant att de överhuvudtaget skriver om den här Elefantkyrkogården. Det har de inte gjort varje dag i mitt liv. Nej. Och det skriver de om just nu. Anna, Men jag ska väl säga, de vill ju undra om tiderna och sådär. Det beror ju lite på vad man ska säga. Man tjänar ju ingenting på en total kollaps. Så det kommer det ju inte att bli någon heller. Nej, det försöker man. Och då ska man ju tänka Obama lärar jag och åker på turné och S-400-systemen är driftsatta i Iran. Alltså man måste kunna lägga ihop lite här på tvären, det vill säga korstabulera nu i tiden. Mellan världsdelarna. Ja, och då ska man tänka på att Obamas morsa hade cancer Kamalas morsa hade cancer och Kamala har inte lämnat någon hälsodeklaration. För det är liksom, det kan ju bli på något annat sätt såklart, men just nu ser det ser väldigt öppet ut för det ska kunna bli på ett särskilt sätt alltså. Jag är i Karlstad så jag har inte hört något om det. Men jag kan hålla lådan. Ja,
Är det verkligen ingen planering bakom det här utspelet från Schulmans sida då och Anna Kinberg Batras göranden och låtanden? Nu ska hon också in på Elefantkyrkogården och här kommer då lilla kåseriet av Alle Schulman nu då. Som den här gången har passerat läxläsningen och ägnar sig åt lite mer större grejer. Alltså, jag har gått förbi... Han fick komma med den här gången. Ja, nu fick han komma med. Jag har gått förbi byggnaden längst bort på Karlavägen många gånger. Utan att fundera över Karlavägen 100 antar att det är längst bort mot TV-huset då. Den stora glashistorien där, garnisonen. Mm. De har gemensam konstklubb, alla myndigheterna som sitter där kan meddela. Och ja, det försiggår en och annan lite sådär. Men det är inte, det är, och det är ändå utan frimurer, det fungerar ändå alltså. Mm. Ja. Ja, visst. Han har gått förbi längst bort där många gånger utan att fundera över den på annat sätt än någon gång tänka att det måste vara ett av stans fulaste konstruktioner. Men när jag hädanefter passerade med hunden kommer jag göra det med större närvaro. Kanske stannar jag till och med en stund och blickar upp, sätter fingret på kepsen och ger en subtil salut till myndighetscheferna som sitter där uppe och långsamt ruttnar bort. För där uppe är den alltså, den så kallade Elefantkyrkogården, platsen dit sparkade generaldirektörer tar sig för att dö. Det var hit den omtalade MSB-chefen Dan Eliasson kom efter att det visade sig att han har dragit till Gran Canaria mitt under covid. Just covid också. Och Dan Eliasson dessutom, alltså, tog vi upp honom förra gången i det här sammanhanget? Ja, två kvinnor. Nej, vi kanske inte gjorde det. Jag drömde nog bara det. Faktiskt. Det var här Ann-Marie Begler fick sitta när hon på lite mer oklara grunder sparkade som generaldirektör för Försäkringskassan. Ja, det var väl något fuffens där också, tror jag. De samlas i en och samma korridor. De lyfter samma gigantiska löner som förr, men de gör ingenting. Det är händelselösa dagar under korridorens matta lysrörssken. En gammal elefant. Svenska Kraftnäts tidigare generaldirektör Ulla Sandborg vittnar om hur det tog ett år innan hon fick sin första uppgift. I regel handlar det då om att leda en diffus utredning som ingen efterfrågat, vars resultat ingen bryr sig om, som sakta eroderar och upplöses som gas. Ja, eller också är det något annat liksom. Mm. Och så sitter de där. Ja, precis ja. Och så sitter de där åter sysslolösa i korridoren. Jag försöker se det framför mig. Det är Roy Anderssons dörrar med 70 meters avstånd från varandra. Om själva korridoren vet vi att den är 347 meter lång. Det går knappt att föreställa sig hur långt det faktiskt är. Då ser man väl inte till andra änden. Jordens krökning ställer till det. Det är fem stycken som är placerade där. Jag försöker se det framför mig. Det är Roy Anderssons dörrar med 70 meters avstånd. Som sagt, ibland går de ut i korridoren och stirrar på varandra. Sen går de tillbaka in på sina rum. Elefantkyrkogården är mytomspunnen. Och tänk, vem är de som har gjort de här myterna egentligen? Och därför var det väl något av ett skop när Sveriges Radio häromdagen fick en intervju med Anders Kessling. En person som befann sig på själva kyrkogården. Upphetsad stämning. De hade fått fatt en elefant. We captured one alive. Och han fick nu berätta om sina tillvaro. Han ville genast korrigera det han tyckte var en slapp mediebild av Elefantkyrkogården. Elefantkyrkogården är ingen plats, sa han. Det är en situation. Jag tänkte, tror jag också. Mm. De som sitter där har nog gjort någonting. Och de har inte gjort någonting för att förbättra förtroendet för det innevarande och rådande systemskicket i det svenska samhället. Det är helt garanterat. Så. Det är helt, helt säkert alltså. Mm. Ja, visst det finns en korridor men den är inte central. Det centrala är belägenheten, tillståndet, omständigheten. Reporten frågar, vad är det svåraste med att hamna på Elefantkyrkogården? Svaret, ensamheten. Ja, och det säger väl någonting också. Gör inte det? Om man känner sig ensam när man sitter inne, innebär det att man har många med sig på utsidan av Elefantkyrkogården. Och det beror i så fall på då att det finns... Har man det så är det ännu värre, för då känner man sig ensam i sällskap.
Ja, det vet inte jag om jag skulle säga, men om vi säger så här, anledningen till att man sitter på elefantkyrkogården är korruption. Och nu känner man sig ensam. Det finns alltså ingen ytterligare korruption ute i samhället. Jag tänker så. Jag är inte säker på att det är så dock. Det är inte jag heller faktiskt. Det är inte något. Nej. Det är väl inte vad man ser när man tittar runt lite. Det är det inte. Ensamheten, ja. Ja. Ja, det är konstigt alltså. Det är märkligt. Ja, det är 5 ensamma själar där. Som nu ska bli 6, för snart kommer hon, Anna Kinberg Batra, landshövding som spontan anställde vänner på olika poster och av JO därmed bedömdes ha brutit mot både förvaltningslagen och regeringsformen. Men gud vad hemskt alltså. Ja, nu ja, kommer alltså man ska inte bryta mot lagar, men då är vi där igen liksom. Varför prövar som inte? Mm. Lagbrytaren som belönas med en fortsatt månadslön på 122 000 kronor i 5 år till. Ja, det jag slås av är upplägget att ingen verkar nöjd, inte ens direktörerna. Borde man inte lägga ner kyrkogården för allas skull? Nej, kanske måste man ha kvar dem av någon anledning. Man vet ju inte, kanske blir rättsliga efterspel vad det lider. Och det kan ju vara så illa att det till och med blir under en jurisdiktion eller lagstiftning som vi kanske inte riktigt föreställer oss. Visst. En egna förhållandsriktning. Ja. Ja, både för den som hamnar där så de slapp ensamheten, men också för vår skull, för alla oss som inte omedelbart förstår varför en som gjort fel belönas, för alla oss som någon gång i livet tänkt att det inte bara är ett straff att få ett par miljoner per år för att sitta i en korridor. Nej, man vet ju inte. Det kanske till och med är svårt att komma in i den här korridoren av olika anledningar. Ja. Just det. Ja, för det är väl lite grann så att den ensamma galningens tiden kommer nu här. Den är upp, vi är inne i den. Det ser man nästan lite grann på den här situationen i USA. Va? Som vi kommer tillbaka till. Det blommar för fullt. Ja, en Pippi Larsson säger att de jobbar hemifrån, sitter på Mallis. Ja, jag vet inte. Tror du det är så här banalt verkligen bara? Inte bara, nej. Det finns det där banala också, definitivt. Men nej. Det vet vi. Men det är ju bra så. Om man förtider banala. Och som sagt, det är Nobelpristider och det är krispigt värre. Och 2 amerikanska forskare delar på medicinpris i år. Victor Ambros och Gary Ravkan tilldelas priset för upptäckten av mikro-DNA. RNA, ja precis. Meddelar Nobelförsamlingen på måndag. Den här upptäckten gjorde de då 93 alltså. Mm. Inte 1800, 1900 i alla fall. Är det patent och grejer på det här? Kanske det där med gensaxen är patenterad, jag vet inte. Ja. Nej. Jag vet bara då, när jag var orolig över 20 år. Ja, det kan man ju ta fasta på kanske det där. Mm. 93 är ju mer än 20 år. Och sen har vi ju det här med klimatet alltså. Det är ju en sån fråga, det är så viktigt alltså. Det blir kallt, det blir varmt och kallt och så vidare så här. Och man vet ju aldrig riktigt om det är sant som de säger att det här är... det kommer att gå under. Det verkar, de har ju sagt det några gånger tidigare nu här. Att allting kommer att gå under. Men gärna väl där. Kan man ja, precis. Det. Alltså, det verkar så. Ja. Och tiden går, det går i cykler. Ja, men lite så va? Ja. Och det här är ju fantastiskt. För det har ju varit en av våra käpphästar. Det här med dammarna, inte naturliga sjöar. Nej, damm. Då hade det hetat sjö och inte damm. Damm ja. Indikerar att det är något för mänsklig påverkan. Ja, det är för dem. Behöver inte vara människor, kan vara bäver. Ja. Eller fördömd kanske, jag vet inte. Ja, då är man. Ja, miljön blir ju i alla fall fördömd av det här. Och det är ju en sån grej som man liksom känner ju. Liksom, men hur kan hela miljörörelsen ha missat det där? Eller också så är det så här att ja, den stora massan av miljörörelsen begriper ingenting av det här och den andra halvan, den är köpt. Det låter som en kombo som skulle kunna funka i det här systemet. Ja, praktiskt inte funka längre, men det är tråkigt. Ja,
Flera organisationer har nyligen framfört påståenden om att EUs vattendirektiv leder till en absurd förstörelse. Ja, debatt, SVT debatt 30.9 när dammar rivs och sjöar töms. Dessa påståenden är dock långt ifrån sanningen. Ja, naturen såg väl ut som den gjorde innan de där, antar jag, men det kanske är fel. Ja, dammarna som påverkas är inte naturliga sjöar utan konstgjorda reservoarer skapade för industriella ändamål under den industriella revolutionen. Många av dem, eller industrialiseringen kan vi kanske, ja, whatever. Många av dem har aldrig prövats ur ett miljöperspektiv och uppfyller inte de grundläggande miljökrav som andra industrier i Sverige är skyldiga att följa. EUs vattendirektiv syftar till att skydda och återställa vattenekosystem genom att säkerställa att alla vattenförekomster, sjöar, älvar och kustvatten når god ekologisk status. Jaha, för vatten som är starkt påverkad av mänsklig verksamhet, så många vatten eller så många kraftverkdammar, finns en möjlighet att klassificera dem som kraftigt modifierade vatten, KMV. Det innebär att krav på miljöåtgärder kan anpassas, men fortfarande måste rimliga åtgärder vidtas för att minska skadan på ekosystemet. Ja, för trots allt är det ju som så att om Östersjön dör så är vi snart döda också. Det blir inte så här gummigt med liv här uppe om den andra gråden. Nej, det kan ju bli lite tjur. Det blir i alla fall inte så lätt. Det är inte så trevligt. Nej, det blir inte lika trevligt. Nej. Ja, direktivet ger även utrymme för undantagna samhällsviktiga funktioner som vattenkraft behöver bevaras. Men dessa undantag gäller främst större kraftverk som är betydande för energiproduktionen. Småskalig vattenkraft som ofta finns i mindre vattendrag har sällan den samhällsnyttan och orsakar oproportionerligt stor skada på ekosystemen. Och man kan säga så här, roten till det onda i de här sammanhangen, det är ju vad det är. Det kommer därifrån, det kommer från Ljungandalen alltså. Ja, och det är mycket annat som kommer därifrån också, skulle man kunna påstå. I form av löjtnanten Wallenberg som var här med en båtsmansbesättning för att skrämma skiten ur folken. Så de höll sig på mattan. Ja. Och på den vägen är det. På den vägen. Och det var ju ingen ny väg de beträdde, om man säger så. Nej. Ja. Det är viktigt att förstå att vattendirektivet handlar om att ge våra älvar och vattendrag chans att återhämta sig efter decennier av överutnyttjande. Ja, man kan väl säga så. Det handlar väl också om att ekosystemet håller på att dö. Annars. Vattenkraft har allvarligt skadat Sveriges rinnande vattenekosystem. Över 80% av Sveriges forsar och vattenfall har försvunnit. Och det är ju jättelite bara. Och med dem, de arter som är beroende av strömmande vattenmiljöer, att återställa dessa miljöer är avgörande för att återfå biologisk mångfald och det viktiga ekosystemtjänster det levererar. Jag undrar ju vad fan miljörörelsen har gjort, eller klimattalibanerna liksom. Ja, många av dem har gjort karriär. Ja, lite så. Kläggigt, helt enkelt. Ja. Men när till och med SVT tar upp det på humorprogrammen, så vet jag ju att... Ja. Då kommer alla säga, det har jag ju vetat hela tiden. Ja, de som argumenterar för att behålla småskaliga dammar hänvisar ofta till kulturvärden och lokala behov. Men missar att dessa dammar är kopplade till en förlegad energiindustri som endast bidrar marginellt till Sveriges elproduktion. De 1000 minsta kraftverken står för knappt 0,5% av den totala elproduktionen. Samtidigt som deras negativa inverkan på ekosystemen är oproportionerligt stor. Många av dessa dammar är ineffektiva och saknar reglerförmåga. Vilket gör att de varken hjälper till vid vattenreglering eller producerar energi när de verkligen behövs. Vattenkraftens miljöanpassning innebär ofta att bygga fiskvägar och andra åtgärder för att minska påverkan på ekosystemen. Detta är inget orimligt krav, utan det är ett rimligt kostnad för att uppfylla moderna miljökrav. Men problemet är ju det här med bottensedimenten som måste röra sig. Alltså den här transporten av näringsämnen, om det är något knottlarver eller om det är... Vad det nu är. Plockning ska transporteras från land ut i Östersjön. Ja.
I många fall är de åtgärderna i alla fall för dyra då i förhållande till den el som produceras, vilket gör att dammar rivs och vattendragen återställs till mer naturliga förhållanden. Det är inte förstörelse utan en investering i framtida biologisk mångfald och en hållbar livsmiljö. Påståenden att dricksvatten, turism och människors livsmiljöer hotas är överdrivna och felaktiga. Småskaliga vattenkraftverk har ingen betydelse för dricksvattenförsörjningen. Tvärtom kan en återställning av strömmande vatten bidra till en ökad biologisk mångfald och därmed förbättra turismen, särskilt i områden som tidigare varit beroende av fisketurism kopplat till naturliga älvar och vattendrag. Slutligen måste det poängteras att vattendirektivet redan ger möjlighet till undantag för vattenkraftverk som är samhällsekonomiskt viktiga. Och dessa prövas individuellt i domstol. Småskaliga vattenkraftverk som inte längre är lönsamma eller miljömässigt försvarbara bör därför inte ges undantag. Vi kan inte fortsätta att ignorera vattenkraftens påverkan på vår natur och vårt klimat. Det kan man nog nästan säga påverkar klimatet på riktigt alltså. Det är hög tid att vi tar ansvar och genomför de åtgärder som krävs för att skydda våra vattendrag för framtida generationer. Och då, det som liksom blir kvar i huvudet på mig i det här, skäms de inte på i klimatsektorn och de här miljöerna? Så är det liksom inte, men man, själv tycker jag bara skam, skam, skam till alla er alltså. Skämmes ja, där, fan ja, alltså. Ja, jag säljer emot det, men nej, jag är inte övertygad om att de skäms, så fan vet om de kan. Men det skaver och svider nog fan idag. Ja, det borde ju göra det. Det börjar nog så smakar ja. Lite, ja. Det är alltså, det är visst. Ja, det är ju helt bedrövligt alltså. Ja, det är bortom bedrövligt. Men det är kärnan och den djupa ståken vi pratar om. Ja, det är ju det alltså. Och ja... Och det handlar ju om det kalla kriget och kärnan på den djupa staten. Och det var ju då kärnan på den djupa staten tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Mm. Ja. Så var det någon som uttryckte det. Och i dagen till ära då så är Åmsele flygplats, det här har vi tagit upp tidigare, men Åmsele flygplats byggdes när... av försvarsmakten efter det kalla kriget och är till salen nu i alla fall. Och intresset är redan stort, förstår ni. Inte bara bland potentiella köpare inom Sverige utan även internationellt. Flygbasen belägen i Vindeln, Västerbottens län, är komplett med allt en köpare kan önska sig av en tidigare militäranläggning. Ja... Den där lilla texten är ju mumma för en konspirationsteoretiker. Men den svenska befolkningen är oberörd, förstår du? Ja, det förstår jag. Ja. Och liten flygbana verkar de ha också. Den är lite kort och krokig. Ja. Ja, kort och krokig. Ja. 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 Ja, vi får se. Inte, kanske Putin ska shoppa loss lite grann. Ja, som sagt, jag känner ju lite grann då. Men nu gick det tydligen bra här i Sundsvalls flygplats, kommer om några minuter. Ja, ja. Och då kan man väl i det här läget säga så här. Det kan man väl se som, ja, någon form av positiv grej då. I det upplägget som kommer. Men samtidigt är det som vi sa från början angående de här två åren. Alltså det behövs lidande, punkt slut. Det är behovet av lidande som styr det här. Uppenbarligen. Man kan ju säga att om folk inte är kapabla att räkna ut vad som kommer längs vägen här nu, givet den information vi har där, men då får de ju genomlida det. Ja. Kan du räkna ut det förväg, då är det egen erfarenhet. Och då, är det väl, då kan man väl säga så här att det är väl val 2026 som vi har tolkat i alla fall. Ja, vi får se hur man visst. Ja, men så. Så har vi sagt än så länge. Ja, ja men precis. Ja. Och då måste det här, då går det inte med halva eller elefantkyrkogårdisar och sådana här. Nu visst, du ska inte jag snacka skit om dem, för det med facit i hand, Anna Kinberg Batra och Dan Eliasson hatten av då. Det får man ju säga. Just. Det måste man ändå. Vad blir nettoeffekten av allt det här då? Ja, det. Hur många kan man räkna upp som har gjort mer större insatser? I amerikanska sammanhang kan vi säga att Lindsey Graham är definitivt en sån.
Ja, men vilken jävla lirare. Ah, det är fan. Ja. Vi kommer att dansa om vi hinner dit. Jo då, det gör vi. Ja. Ja, det där är speciellt. Och så Nobelpristid det här. Och Harry Martinsson fick det här Nobelpriset. Jag har fan inte läst något om honom, Harry Martinsson faktiskt. Det har gått mig förbi alltså. Jag kanske har det, men det minns inte jag i alla fall. Mm. Jag vet att det har stått i bokhyllan i barndomshemmet, det vet jag. Så där som sig bör alltså. Mm. Han fick dela Nobelpriset i litteratur med Eivind Jonsson som, men det som senare skulle bli en hyllning av författaren slutade istället i en personlig tragedi, alltså som att få ett yxhugg rakt framifrån tvärs genom gässan. Ja, det här är en lång jävla artikel. Ja. Och han begår då harakiri på sjukhuset där, och man kan väl säga så här att ja, Martinsson. Ja, visst. Han riktig harakiri alltså. Ja, med sax. Och då vill man. Ja, precis alltså. Mm. Och formellt sett hade Harry Martinsson begått harakiri med hjälp av en sax. Men Lars Gyllensten, vid det laget Svenska Akademins ständige sekreterare, hade egna teorier både vad gäller banemän och mordvapen. Gyllensten, som flera gånger besökt Martinsson på sjukhus, ansåg att det i själva verket var ord, giftiga ord, fällda av författarkollegor som Olof Lagerkrans, det där jävla efternamnet alltså, Sven Delblanc. Men Sven Delblanc, det var kvartetten som sprängdes bara bland annat. Och jag tyckte han var ibland hade sina ljusa stunder, men det må ju vara som det var med den saken. Bättre kan inte bedöma det. Gyllensten var i alla fall övertygad om att det hela hade gått till på ett sätt som han hade uppfattat rätt om. Och för de flesta författare i Nobelpriset i litteratur höjden av ära, för Harry Martinsson blev utmärkelsen istället början till slutet. Harry Martinsson var 73 år gammal när han valde att avsluta sitt liv, och den 3 oktober 74 klockan 13.00 slogs dörren upp till sekreterarrummet i börshuset. Karl Ragnar Girov trädde ut med en vit papperslapp i handen och mörka solglasögon på nästippen. Det fanns emellertid inget dolt över det beslut som förkunnades. Svenska Akademin bekräftar sitt beslut om att årets Nobelpris i litteratur delas mellan de svenska diktarna, ja vilka tror ni, Eivind Jonsson och Harry Martinsson. Inte en enda av de omkring 60 personer som samlas stod har flämtat eller gapat av förvåning. Redan den 12 september förhandsspekulerade journalist på Expressen att det skulle vara oartigt om valet föll på en utländsk författare. Vad hände 74 i omvärlden egentligen? Det var lite Nixon och Watergate. Petrodollars. Ja. Denna skulle nämligen hamna i skymundan eftersom Alexander Solzhenitsyn, 70 års pristagare, aviserat att han efter flera års förhinder nu ämnade närvara vid Nobelfesten. Detta trodes öppna möjlighet för svenskarna Eivind Jonsson och Harry Martinsson, som länge varit på tal som pristagare. Inte skulle väl någon av dessa arbetargossar ha något emot att stå i skuggan under festligheterna. Svenska Akademin dementerar inte spekulationerna, vilket sporrar Göteborgstidningen att göra en rundringning. Och det var det jävligaste utbrast Sven-Erik Lidman, före detta biträdande kulturchef på Sydsvenskan, när han konfronterades med uppgifterna. Han skrädde inte orden. Bägge författarna var ju fruktansvärt passé alltså. Och det var ju liksom ett fulspel allt det här. Och det verkar som att det hade gått politik i det där ungefär så mycket som det skulle kunna gå. Det kanske aldrig har varit något annat. Nej, vet du vad? Det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så. Ja. Ja, faktiskt alltså. Mm. Ja. Och det var så hemskt att akademin faktiskt belönade sig själv alltså. I den litterära konjunkturen var de väldigt ute, säger Lidman, när jag når dem på telefon alltså. Ja. Ja, och ingen av dem var politiskt radikal heller. Det var så hemskt och, ja, så alltså. Och Lidman och övriga kulturprofiler som intervjuades i Göteborgstidningen blev därmed först att dissa båda de här prisdagarna, trots att de formellt sett inte hade utsetts ännu.
Jag vet inte, vad tycker du? Jag undrar om det gick att satsa pengar på sånt på den här tiden också. Jag skulle inte förvåna mig. Nej. Nej. Och jag höll på att säga, det är ju inte 70-talet sådär. Det här är ju Mannen från Mallorca. Och det är ju en roman av Leif G.W. Persson. Men kom till mig och säg att han inte visste vad som hände under Doris Hopp-affären. Nej, det tänker jag inte säga när jag kommer. Nej, nej. För sista orden som Säpo-chefen säger till justitieministern som är tvungen att godkänna ett konstigt utbildningsbidrag på några miljoner för de ska åka ner till GSG då. Ja, kuckelimuffa liksom. Ja. Och då säger då justitieministern, ja, vi får väl stänga några barnhem då istället då liksom. Ja, då skrattar Säpo-chefen och säger, ja, vad fan har du för val liksom? Ja, jag vet inte, ja. Det verkar som den djupa staten har funnits rätt länge alltså. Och varit rätt väl etablerad. Det är värt att kolla på den där filmen. Ja, den fanns på Netflix, förstår du? Ja, grisfesten, ja. Ja. Och om man är lite kall då och tänker lite, jag undrar om det inte fanns lite homo, undrar om inte den här nämnde Hedberg på Säpo som pysslar med allehanda oegentligheter, vilket naturligtvis inte har funnits i verkligheten alls. Det känner inte Leif G.W. till. Nej. Jag skulle säga så här, möjligheterna Leif G.W. inte har koll på Palmemordet, den är nog obefintlig. Mm. Faktiskt. Jag skulle säga det i det där läget. Och sen om man inte är så insatt i telekom grejerna och det här liksom, men det är vad det är. Så vara. Det är vad det är nu. Ja. Ja. Och i alla fall, det blev ju den här dissningen då. Det, redan här etablerades invändningar som skulle komma och upprepa sin absurdum. Martinsson och Jonsson hade bägge sin bästa tid bakom sig. Dessutom var de inte internationellt ryktbara. Nej, de känner inte till, löd rubriken på den enkät som Aftonbladet publicerade dagen därpå. Där Norman Mailer och ytterligare fem internationella kulturpersonligheter tillstod att de inte hade en aning om vem Jonsson och Martinsson var alltså. Ja, och motiveringarna som Giro läste upp Börshus var visserligen tjusiga och Öyvind Jonsson prisades för en i länder och tider vitt skådande berättarkonst i frihetens tjänst. Harris Martinssons författarskap för att det fångar dagdroppen och speglar kosmos. Men så var det där med konstpausen då, men vilka tror ni? För mannen med solglasögon så var näsan dubbel då. Akademin visade sig inte bara läcka som ett såll, tänka sig. Men det går ju inte att spela på det där, eller hur? Det gick inte då heller. Nej. Nej. Den anklagas också, förstår du, ännu en gång, det hade den tidigare tydligen, för nepotism. För sjätte gången i ordningen hade man förärat, ja, inte bara en svensk, men till råga av allt, en medlem av akademin, och inte bara en, utan två. Ja. Jag vet inte. Ja, hur var det där med Watergate och allting? Var det lite på gång kanske där under Nixon då? Så skete sig big time. För jag menar, så jävla proffsig var ju inte den här Watergate-skandalen av CIA. Nej. Den får ju nästan Secret Service och de nuvarande lirarna runt Trump där och framstå som helt seriösa. Nej, inte riktigt, men alltså lite åt det hållet. Ja, inte långt ifrån. Ja, argast i alla fall föreföll författaren Sven Delblanc. Nobelprisets hela ära sattes på spel, skrev han i Expressen. Ja, frågan är om han var så dum i huvudet, tror inte jag alltså. Gynnandet av det sina var en problematisk tradition, som Delblanc formulerar sig. Ett hånskratt rullade runt jordklotet och skulle sopa bort Nobelprisets anseende, fortsatte han. Ja, det hade ju varit vällovligt i så fall. Ja. Mm, det hade det varit, ja. Men det vill inte så. Ja, har akademin bestämt sig för självmord, kunde dödsprocessen ha tagit sig vackrare uttryck än detta osnygga skådespel, avslutade Delblanc sin text. Ja, jag vet inte. Om man ser så här, det här är nu alltså som den här artikeln publiceras. Och det handlar ju om 74. Och vi vet att det var jävligt rörigt med narkotika
hanteringen internationellt och DEA som Nixon satte till. Och det även i Sverige var det mycket med... Sverige hade till och med självmord på den tiden. Jaha. Marknaden. Ja, just det. Det var också så, ja. Just det. Och sen var det amfetaminförsäljning på bred front på kåkar och rättspsyk och såna här grejer i Bollnäs och ja, bland Uppsala studenterna och ja. Kan det hänga ihop allt där, tror du? Det är svårt att säga att vi inte skulle göra det. Naturligtvis. Ja, ja, jag tror det alltså. Ja. Ja, det här är ju konstigt alltså. Verkligen alltså. Och nu också, just när de här fina Nobelpristiderna alltså. Ja. Jo, men det är klart, det är ju inte så konstigt att det kommer artiklar om Nobelpriset i Nobelpristider. Det kan man ju förstå. Ja, nej. Men att de tog just det här. Och Evin Jonsson hade Alva Myrdal till bordet på Nobelfesten där. Ja, jag vet inte vad möjligen det är. Ja, det är en svensk författare alltså. Ja, det vet inte. Jag har inte läst en enda bok om han så, det vet jag inte. Det är så. Men jag känner igen namnet och har sett det i olika sammanhang. Ja. Ja. Mm. Ja. 1050 gäster alltså. Den största Nobelmiddagen i historien drog man till med också. Det var det då, ja. Det verkar som man på något vis både å ena sidan försökte förstöra trovärdigheten, fast å andra sidan jobbade på att förstärka legitimiteten hos den här institutionen. Det kan ha funnits kraft. Var det inte någon spionaffär i samband med det här, tror jag? Eller var det? Ja, det är det väl alltid, men... Ja, jag vet inte vilka, det var på 70-talet. Ja, men de kanske har Google, de som lyssnar, jag vet inte. Mm. Ja, det var ju konstigt. Det här borde varit en kröning, alltså, för... Ja, faktiskt... Ja, det slutliga erkännandet av hans författargärning, men det skulle som blivit en Eriksgata och ärevarv och det förvandlas till ett gatlopp. Ja, närmast en Golgatavandring. Konstigt. Mm. Det verkar som att den här frågan överhuvudtaget, ungefär som älvarna, det är som bumerang, de kommer liksom tillbaka till oss. Fast i mera alltså, utstuderad form. Mm. Mer lättsmältbara. För det är trots allt inte så många som följer det här. Som missar det här med älvarna. Som missar det här med Dara Danius och hennes motie där. Och kulturprofilen och Svenska Akademin. Och språkvården för all del. Ja. Erik Welander. Ja, till exempel. Ja. Ja. Och 5 dagar efter Harry Martinsons död publicerar Gyllensten en artikel där han anklagar en handfull svenska tidningar för systematisk mobbning av 74 års Nobelpristagare. Ja. Han tyckte de hade drivit dem i döden helt enkelt. Om Olof Lagercrantz skrev Gyllensten med kattaktig kelsjukhet smickrar han sina vänner, spinner av ömsinthet och överflödar av beröm, vittnar gärna om sin riddlighet och väntrohet i essäer och böcker, för att sedan kattaktigt klösa så illa han förmår, med grym instinkt måttande mot pulsen där den bultar, mot ögat där det blänker. Ja, jag vet inte. Per Rydén sammanfattar litteraturprofessor i boken Oförglömd skriver så här. Skamfläcken. Efter hanteringen av Martinsson och Jonsson har naturligtvis inte suddats ut. Och vi är många som har anledning att skämmas för att vi inte gav ett mer aktivt försvar av de två pristagarna. Min egen samvetsnöd blir bara värre med åren. Men då är det så dags. Ja. Ja, det har jag ju sagt förut. Det är inte svårt att göra saker. Det är svårare att leva om man...
Ja, jag tycker att det där är konstigt, att det är anmärkningsvärt att det kommer nu alltså. Det verkar just som att, eller precis som att institutionen Nobelpriset, det är ju inte bara glam och gala, va? Alla har ju sett Anna Kinberg Batra på Nobelfesten. Det var ju så sent som för någon vecka sedan det där publicerades bilder. Ja, konstigt är det. Vi har ju varit inne på det där med Nobelpriset förut. Ja. Och sen kom det en annan rackare idag, alltså terrorn i Mellanöstern. Terror är inte Mellanösterns död. Och jag tror det är den värsta jävla artikel jag har sett, alltså åt andra hållet då. Och det är liksom, jag vet inte. Irans styrande för också krig mot sin egen befolkning. Inte minst mot alla kvinnor som efter 22-åriga Mahsa Aminis tragiska död kastade slöjorna och trotsat moralpolisen under parollen. Det måste ju finnas sånt här som fortfarande samlar upp dem, som inte tröttnar totalt alltså. Det måste ju framstå som att kampen går vidare alltså. Och då kommer en sån här, jag tror det måste vara, det är nog den mest imbecilla artikel jag har sett på, jag vet inte, länge i alla fall. Därför la jag upp det Det bara. säger fan en hel del, för de Ja, har inte faktiskt massor. alltså. Konkurrensen är hård om den titeln, så kan man. Ja. Och idag sopar då Svenska Dagbladet upp det här på ett rätt så speciellt sätt alltså, inför vad som komma skall. Och nu ska det alltså upplysas om valmöjligheterna i utvecklingen som olika parter har. Och som sagt, jag har inte sagt det, men by the way, i alla fall så har väl Kamala Harris trovärdigt påbrå i saken. Då menar jag alltså påbrå till hennes mamma alltså, som fick cancer och dog i det. Och hon har ju inte lämnat någon hälsodeklaration. Det har ju öppnat ju en del möjligheter här. Och Är här. de inte tvungna att lämna en hälsodeklaration på de Men det positionerna? är väl ingen som av någon anledning säger till om det, att hon inte har gjort det alltså. Men alla vet ju det nu, eller många vet i alla fall. Ja, det Man kan ju bestämmer. tycka att det vore liksom en sån grej som de skulle gå till föra till torgs, men det gör de inte alls, eller torgföra. De låter bli alltså. Och som sagt, vi vet alla nu att Secret Service, CIA, FBI, Justitiedepartementet, DHS, alltså Department of Homeland Security, och framförallt Mallorcas då, finns med vattenstämpel på allting i det här. Så det är ju liksom inte mycket att be för, men det innebär också så här att i de här organisationerna finns det andra också. Men för att man ska kunna få fast de här människorna i alla de här organisationerna jag räknade upp nu, då måste man ju göra någonting så det går att belägga. Det går inte bara att säga en massa saker. Det går inte att ta dem till Gitmo och avliva dem på godtyckliga grunder. Det fungerar inte. Det måste bli ett rättsligt efterspel. Det blir ingen trovärdighet i det här annars. För de tänker inte ge sig. Absolut inte. Två mordförsök på Donald Trump inom loppet av 2 månader. Nu får Secret Service svidande kritik och för slapp säkerhet. Vad händer om en presidentkandidat dödas? Existerar krismekanismer och en sällan använd regel? Vad händer om en, det är lite konstigt. Det existerar krismekanismer och en sällan använd regel. Ja, i nära 12 timmar låg mannen i buskarna och väntade på Floridas fuktiga septembervärme. Bilar susade förbi bara någon meter bort från den sexfiliga vägen Congress Avenue. Folk kom och gick på golfbanan som han hade uppsikt över. Platsen han valt var i ett stängsel nära sjätte hålet på Trump International Golf Club West Palm Beach. Dåligt sa Där alla frågan. paparazzi brukar vänta. Ja, men ja. Ja. Det handlar om optiken, det vet vi allihopa. Det var söndagen den 15 september. Alla i den här delen av West Palm Beach vet att Donald Trump går en golfrunda de flesta söndagar. När Republikanernas presidentkandidat till slut dök upp med sin golfpartner, fastighetsinvesteraren Steve Witkoff, var mannen redo. Genom stängslet riktade han pipan på sitt halvautomatiska gevär mot Trump, knappt 400 meter bort. Men han har aldrig avfyrat något skott. Secret Service-agenter inne på omgatan och golfbanan såg gevärspipan, öppnade eld mot gömstället, men missade. Mannen, 58-åriga Ryan Wesley Routh,
flydde bråstörtat och efterlämnade väskor med mat och en GoPro-kamera och vapnet. Raut greps av polis i en svart Nissan 40 minuter senare längs motorvägen Interstate 95. Han åtalades i tisdags misstänkt för mordförsök på republikanernas presidentkandidat. Brottet slår mot hjärtat av vårt demokratiska system, sa federala polisen FBI, skrev Chris Ray i en kommentar. Han är en sån som verkar hur jävla värdelös och dålig som helst. Mm. Lite väl mycket värdelös och dålig. Ja, men precis. Ja, att en presidentkandidat utsätts för så pass välplanerat mordförsök som Raut misstänks för är ovanligt. Ja, det var ju inte så välplanerat, eller så var det ju jävligt välplanerat, men det verkar ju vara som att den här kritiken som riktas mot det här är ju lite mer omfattande. Det är ju så att de är delaktiga, det är ju det som anförs, men det missar Svenska Dagbladet lite grann här, tycker jag. Men det kanske är meningen faktiskt, ja. Ja. Ja, det var andra mordförsök på lika många månader, gör det extraordinärt alltså. Två månader tidigare i mitten av juli sköts Trump i örat vid ett kampanjmöte i Butler, Pennsylvania, och i lördags exakt en månad kvar till presidentvalet var Trump tillbaka i Butler för nytt valmöte. Vissa supportrar hade köat en dygn i förväg för att få en plats alltså. Ja. Inför valet den 5 november ställer sig nu politiker, säkerhetsexperter och väljare frågan hur Secret Service, myndigheterna alltså, som ansvarar för säkerheten kring Trump, Kamala Harris, Joe Biden och andra toppolitiker, kunde schabbla så massivt. Ja, en preliminär granskning i senatutskottet som släpptes i onsdags visar på grava brister. Jag tänker om det är meningen då. Men den slutsatsen, det öppnar man inte ens för här. Men det kanske är så att meningen är att folk ska öppna för det själva. Tror det hade kan... varit en fördel. Ja, det är ju... Ja. Innan någon skrev det upp ner. Ja, ja, jag tror att det är så faktiskt. Mm. Man kan se det lite som ett incitament eller som en indikator, en temperaturgivare. Ja, så ja. Ja. Mm. I rapporten som handlar om attentatet i Butler i juli står att Secret Service-personal på plats insåg att en byggnad nära Trumps scen var en säkerhetsrisk men gjorde ingenting för att hantera risken. Anthony Kangelosi jobbade tidigare som Secret Service-agent. Han säger till SvD att misstagen tyder på en kulturförändring till det sämre under flera års tid. Ja, men det kan man väl säga. Behöver inte vara osant. Nej. Vad det sen implicit innebär då, det kan man ju också ha lite olika idéer om. Det är alltid det med sämre och bättre. Så fort det kommer, det är ganska, ja, visst. Men att FBI och de här planerar lönnmord på presidenten, det måste vara en försämring i alla fall. Det kan de inte alltid ha gjort, menar jag. Inte hela tiden, nej. Men det är ju aldrig sen, det är inte första gången. Nej, precis alltså. Ja. Vad du gör vid ett möte som det är i Butler, Pennsylvania i juli är att du hittar alla svaga punkter och sen pluggar du igen de här vanligtvis med personal. Du borde haft en person uppe på taket. I så fall hade den här individen inte ens försökt klättra upp. Alltså. Ja, vad händer när någon dör då? Med en så till synes slapp säkerhet kring en av presidentvalets huvudpersoner inställer sig frågan, vad händer om en presidentkandidat skadas eller dödas i ett attentat? Eller för den delen, blir allvarligt sjuk. Det är allmänt känt att Donald Trump, som hävdar att hans hälsa är god, lever på hamburgare. Ja, det förhindrar, man kan väl säga så här, det förefaller ju inte förhindra cancer hos Kamala Harris i alla fall. I så fall. Det är ju liksom skrivet lite omvänt det här, skulle man kunna säga lite försiktigt. Det skulle kunna innebära en desperat situation om det hände så här nära ett val, säger statsvetarprofessorn Dennis Goldford i Iowa till SvD. Det finns färre historiska exempel att dra lärdom från än man kanske kan tro. Visserligen har flera sittande presidenter mördats. I så fall tar vicepresidenten automatiskt över makten. Mest känt är mordet på John F. Kennedy i Dallas november 63. Samt USAs första presidentmord på Abraham Lincoln i april 1865. Flera andra presidenter har utsatts för attentat som de har överlevt. I USAs rika historia av politiskt våld finns även presidentkandidater som har skjutits men klarar sig. Ex-presidenten Theodore Roosevelt var mitt i en valkampanj när han sköts i Milwaukee i oktober 1912.
Omtalat är det faktum att Roosevelt vägrar kliva ner från podiet utan höll sitt tal som planerat. Vänner, jag får be er vara så tysta som möjligt. Jag vet inte om hon helt och hållet uppfattat att jag just blev skjuten, sa Roosevelt inför en förskräckt åhörarskara. Och ja, det finns alltså en okänd regel här som kan användas. Den är inte så jävla okänd alltså, men ändå. John, vi har pratat om det flera gånger. Många gånger. John F. Kennedys bror Robert hade ställt upp i valet 68 när han också mördades. Det mordet skedde tidigt i valkampanjen och Kennedy hade inte ens hunnit utses till presidentkandidat. Om Trump skjuts ihjäl i Pennsylvania så hade det främst blivit hans partiledningssak att fundera ut vem som i så fall ska stå på valsedeln. Om Trump eller Harris avlider och blir oförmågna att fortsätta av hälsorisk eller hälsoskäl så skulle det bli en sak för deras respektive partier att hantera. Det är lite grann som att partiet väljer vem som ska bli president då. Mm. Ja, men partierna har tusentals delegater. Det vore nära nog omöjligt att samla alla dem igen för att välja någon annan, säger Goldford. Och förklara därmed att man får helt enkelt lyssna på vad till exempel DNC säger då alltså. Mm. Ja, eller hur? Mm. Ja, det är ju konstigt alltså. Och det är lite det där stuket, men man kan inte hålla folkomröstningar om de inte är väl förberedda. Nej, men ungefär. Om Trump eller Harris avlider eller blir oförmågna att fortsätta av hälsoskäl blir en sak för deras respektive partier att hantera. Det gäller alltså för Kamala också då. Men partierna har tusentals alltså, ja, och det var omöjligt att göra, ja, ser man. Det existerar då krismekanismer i båda partier, hos republikanerna finns en sällan använd regel, Rule 9 i stadgarna. Den bemyndigar partiledningen RNC att välja någon annan i akut läge. Regeln är tänkt att användas om en av partiets kandidater av någon anledning blir oförmögen att fortsätta under tiden mellan partikonventet på sommaren och valet i november. 2-3 kritiska månader under mest hektiska valrörelsen. Vet du vad? Demokraterna har en liknande mekanism som har använts vid åtminstone ett tillfälle, 72. Ställde senatorn George McGovern från South Dakota upp för att utmana den sittande presidenten, republikanen Richard Nixon. McGovern valde Missouri-senatorn Thomas Eagleton som running mate tills det avslöjades att Eagleton led av depression och hade vårdats på psykiatrisk klinik. Ja, det var ju ett konstigt val då. Ja, det ansågs vara en skandal. Eagleton tvingades bort. Demokraternas partiledning DNC, som nyss godkänt Eagleton som vicepresidentkandidat, fick samla sig igen och välja en annan, diplomaten Sergeant Shriver. Nixon vann i en landslide. Att skjuta upp valet vore inget alternativ heller. Jag tror inte det går, säger Dennis Goldman. Ja, man vet ju inte. Det kan man ju kanske fråga Högsta domstolen då. Det kan man vara. Ja, eller hur? Faktiskt, ja, det är väl en lämplig instans. Mm. Jag tycker. Ja, det känns så. Har det varit några otroliga konstiga angrepp på alla möjliga konstiga vis? Mot konstitution och folksäkerhet. Ja, vem vet liksom. Ja. Ja. Det är ju konstigt, och det mest naturliga konstaterande vore naturligtvis att lyfta upp vicepresidentkandidaten i republikanernas fall, senator J.D. Vance från Ohio, till presidentkandidat. Men inte heller det vore en särskilt enkel manöver eftersom valsedeln med kandidaternas namn redan är utskickade till, på vissa håll. Ja, det är ju konstigt alltså. Och exemplen på politisk våld och hot om sånt våld är många i USA de senaste åren, förutom de två mordförsöken på Trump alltså. Hans anhängare stormar ju kongressen i januari 21, jaha, men Nu har de missat där att det var ett par hundra eller något hundratal i alla fall. Det är klart de har missat det. Ja. Det är inte officiellt ännu, men det kommer ju. Ja, så. Och vem vet, det kanske rent de har att det kommer bli kaos där i de faggorna. Det är alldeles säkert. Men frågan är om det verkligen är då som det står här att det är Donald Trumps anhängare som gjorde det här. Det var ju FBI som höll på med och hade massa med folk där. Mm. Ja. I oktober 20 sprängde FBI en liga som planerade att kidnappa Michigans guvernör Gretchen Whitmer, och hundratals valarbetare och politiker från båda partier dödshotats av anhängare till Trump.
drivna av lögnen att han vann valet 20. Ja, jag vet inte. Svenskan är ju som den är. Ja, jag vet att det är kidnappning. Det var ju FBI som låg bakom det också. Jag tänker så, vad konstigt. Det är inte så jävla svårt att avslösa själva. Nej. Och vad hade kunnat hända om Trump faktiskt hade mördats i Pennsylvania i juli eller på sin golfbana i Florida i september? Ja, det hade varit katastrofalt. Det är svårt att tänka sig en händelse som varit mer katastrofalt för stabiliteten i det här landet. Och vi kom alla väldigt nära i det här, säger Jacob Ware. Han är författare och forskar om politiskt våld i USA vid tankesmedjan Council of Foreign Relations i Washington. Det är CFR alltså. Jaha. Och han säger så här, de ville starta krig. Det analytiska argumentet efter en sån här händelse vore att ta ett djupt andetag, vänta till alla fakta i fallet och analysera, ta reda på vad som har gått snett i säkerhetsarbetet. Det kanske skulle visa sig att brottet inte nödvändigtvis ens var politiskt motiverat. Ja, det kanske bara tur och omständigheter och tillfälligheter. Ja. Oh, nej, jag kanske tänkte rona honom. Ja, men jag tror inte vi har tid för en sån nykter diskussion om det hänt, säger Jacob Ware till SVT. Ja, jag vet inte. I boken Gud, vapen och upproriskhet om högerextremistiskt våld i USA skriver Ware om bland annat högerextrema och våldsbejakande grupper som var med och stormade i kongressen 21. Alltså. Ja, skulle ett nytt grovt våldsbrott riktat mot en presidentkandidat kunna bli den utlösande faktorn till nya och liknande våldsamheter? Om Trumps MAGA-anhängare riktat mot presidentkandidat, ja, skulle kunna bli den utlösande faktorn då alltså. Ja. Och om anhängarna trodde sig veta att demokraterna låg bakom ett mord på Trump och liksom de nu tror sig veta att Trump fick sin valseger stulen, så tror Jacob Ware att risken är hög alltså. Mm. Ja. Ja, man kattar och så hjälper man förmodligen. Ja, det gör de ju faktiskt, och det är ju riktigt bra så alltså. Det är ju ingen som är särskilt osäker på vad det här handlar om, likväl som det, man behöver inte heller vara osäker var traditionella medier ska ta vägen någonstans. Jallarhornet, det här alltså, det är pulver nu alltså. Mm. Och det, ja, det ska bara malas ner till ännu mindre bitar alltså. Ja. Och för att göra det här lite mer tydligt med den här fina flygplatsen i Norrland som heter Salu, så har regeringen hållit pressträff om bidrag till NATO. Utrikesminister Maria Malmer Stenegard håller pressträff tillsammans med försvarsminister Jonsson och infrastrukturbostadsminister Andreas Karlsson och utrikespolitisk talesperson för Liberalerna Joar Forssell om proposition svensk bidrag till NATOs avskräckning och försvar under 2025. Det är ett historiskt beslut. Vi ska för första gången bidra med en väpnad styrka till NATOs kollektiva försvar. Och det är betydande bidrag med ettårigt mandat som avser fyra delar, säger Malmer Stenegard. Regeringens proposition gäller det sedan tidigare godade markförbandet med en reducerad bataljon om cirka 600 man till NATOs framskjutna närvarande i Lettland. Och det handlar om svenskt bidrag med örlogsfartyg, NATOs marina styrkor och svenskt bidrag till NATOs luftövervakning som avses öka. Och det kan man väl tänka sig faktiskt på riktigt skulle kunna finnas. För det, när det så att säga spårar ut totalt för den djupa staten, så lär det börja röra sig en jävla massa folk alltså. Och de lär ju inte vara något sådär särskilt benägna av, eller ta eget ansvar för sånt. De har gjort nej. Det tänker de undvika i största möjliga mån. Det finns många sånt. Ja, det är konstigt alltså. Vi går från ord till handling, säger Joar i alla fall då. Ja, vad fint. Toppen. Och så kom det Pamir upp i flödet där. Utöver alla de här muskelgrejerna som vanligt, men det stryker vi då, vi har inte tid helt enkelt. Och Pamir, det är Eriksson, det är Åland. Stålbarkar. En så här, lite lättare tullhantering skulle man kunna tillägga. Kan man göra också. Ja. Och nu har alltså flygplatsen i Sundsvall då
avtalat då med Lygg, en digital plattform för affärsresor som specialiserar sig på behovsbaserade direktflyg. Observerar du affärsresor som specialiserar sig på behovsbaserade direktflyg. Ja, det är ju sådana som har råd att betala då, kan man nästan säga, va? Mm. Skulle man absolut kunna. Det skulle man kunna säga, ja. Det är inte tjockt. Ja. Vad gör du för någonting? Blipplar. Ja, ja, jag scrollar du, ner lite. Ja, Timrå Airport under de två sista månaderna här. Och jag skulle säga att de här två sista månaderna som kommer, det kommer att bli intressant alltså. Ja. Och det går alltså till så att bolaget går in och upphandlar en operatör. I det här fallet är det X-Fly som redan idag flyger åt SAS. Och vem vet, det kan ju vara så att biljetterna är redan slutsålda när den här beställningen kommer. Vet man aldrig. Nej. Jag förmodar att det är företagshemligheter. Om det är så som de säger. De ja. Ja, då slipper ju Bodil och gänget ljuga i alla fall. Ja, men det är ju alltid lite trevligt. Frombergs skull. Ja, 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 ja. Jo, men så då. Det kan vi undra då faktiskt. Ja. De behöver ruva det också. Ja, otroligt att han lyckades lösa det där, hörru. Mm. Nej, gott, det gick bra då. Mm. De var ju otroligt lyckliga nu. Och den här Vidsel eller vad fan heter Vindeln heter den. Flygplatsen där uppe. Och den är ju perfekt och har allt man kan önska sig av en före detta militärflygplats. Ja. Så ja, ja, men så praktiskt, ja, precis. Mycket staket och grejer, fan, det är bra alltså. Peter Eriksson, han föreslår att det är C-17 Globemaster, jag vet inte vad han menar. Och en av de förrymda vargarna från djurparken Polar Park har nu skjutits i döds, alltså, helt utan dramatik, jag vet inte. Ja, det är långt norrut det där. Ja, det är det. Är det en sån där genvarg? Hade du förvånat? Nej. Men det är omöjligt att veta för en annan helt enkelt. Ja. Men hela den här varggrejen, alltså, det är jävla märkligt. Det stinker. Ja. Någonting är inte riktigt som det ska vara, det är helt jävla säkert. Ja, men så va? Mm. Ja. Konstigt alltså. Ja. Och sen det gäller om man ska ha varg eller inte. Alltså jag är inget emot att ha varg och natur och vildliv. Men jag vill inte ha varg runt knuten. Så jag förstår att de inte vill ha det. Ja, alltså det blir konstigt. Men jag undrar om det verkligen är som en naturvargare och inte genvargare. Alltså. Det är ju den grejen. Men det har jag också sagt innan, men är det inga naturvargar då? Eller, utan det är genvargar. Så ja, men ja. Då ska de det. Alltså kommer vi in på norska flottan här va? Ja. Och då tänker vi båda på Rolf Weselund i Göta kanal som säger okej, ja det gör vi tydligen. Om du säger det så gör det naturligtvis ju vill att sådana folk säger något. Ja. Så, men du kommer ihåg den andra norska fregatten som sjönk lite märkligt så där bara kommer du det? Va? Jo, det var ju hemma i Norge så där, va? Men det gick ju så lite tokigt där. Jo, vad fan, det är ju några år sedan nu. Ja. Det var ju någonting, jajamän. Och därför tänker vi genast på Rolf Weselund och de här små båtarna istället. Så det verkar inte gå så bra med de här teknologiska prylarna. Det verkar mest gå jävligt dåligt alltså. Ja, och jag vet inte, det kanske är något lurt med det. Men, för nu kör de med Starlink och jag vet inte, är inte det liksom rena Putin-polar-grejerna alltså? Ja, det är inte utan att. Så Musk försöker använda det borta i orkanen i USA och så, men det sätter fel tema och myndigheterna stopp. Mm. Och ryska staten har nu kommit fram till att den här terroristattacken i Kroger City, den här musikeventet där, ja, det verkar vara som att den ukrainska staten och säkerhetstjänsterna är inblandade i det där också. Det är naturligtvis jätteförvånande. Ja, det är svårt att räkna ut. Faktiskt alltså. Ja. Och sen brinner det väl en oljecistern va, i Kiev tror jag. Också såg jag. Och som sagt, när S-400-systemet finns i Iran och Obama åker på valturné där.
Varför ska han åka med för egentligen ens? Men då är Obama med på hennes våldtäkt. Ja, de har redan kört ett gig alltså. Så det är redan, det är det. Ja, det är redan i stadieutveckling. Ja. Bara en snabb. Han Erik här som har podden och studion. Vet du vad han frågade mig i förrgår? Vem är den här Harris? Hur menar du? Han visste inte vem Harris var. Jag tyckte det plötsligt Biden var ju president och sen försvann han på något sätt. Det plötsligt nu är det något den här. Harris, han visste inte ens vem det var. Så det, hon har varit vicepresident. Så han, ja, okej. Okay. Sån koll har hon. Ja, men... Ja, ja, men du får väl ringa efteråt ikväll då. Ja, tack. Om du är det. Om du är det. Skuldra. Jag behöver skuldra och grina lite på ikväll, tror jag. Ja, men sådär alltså. Ja, det där är ju lite sådär va. Och det vet man ju inte. Och skulle hon då få cancer, då får ju hon sluta om hon vill. Det kan ju liksom inte... Ja, och sen kanske hon frisknar till. Det är inte så allvarligt. Inget, det, så hon har ju det. Hon är inte den första som frisknar till från det. Nej. Så det är ju så att säga... Men det verkar ju lite snisslad bana alltså. Det börjar liksom utkristallisera sig. Jag tycker det ändå. Alltså. Framåt, mm. men att det blir rörigt fram till valet, det är helt säkert. Att det blir rörigt under valet, det är också helt säkert. Att det blir rörigt efter valet, det är också helt säkert. Ja, för sen som där började lugna ner sig sen. Ja, jag skulle nog säga fram till den 6 januari i alla fall, så får vi nog räkna med att det kan bli jävligt rörigt. Det, men om du tänker så här. Det här caset som vi är utsatta för nu här, när helt plötsligt man gör liksom en omläggning på Sundsvalls flygplats då, helt plötsligt hitta in en sån här, ja. Alltså vilket jävla fint liksom, och samtidigt då så visar det så att den innehåller allt man kan önska sig av en tidigare militärflygplats. Och jag vet inte fan alltså. Det känns som att det är helt säkert så att det kommer kunna flyga sin saker jävligt mycket mer storskaligt än någonsin tidigare. Och då har nog inte varit så dåligt innan på den fronten. Nej, det tror jag inte. Ja. Ja. Ja, det är intressant. Jaha, och sen är Batman och Robin där då på en bild. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Nej, det här är jävla konstigt flug alltså. För jag var inne i de här senaste. Jag såg dem några här uppe. De har sett på de här senaste. De har inte sett. Nej, men det är väl sådär. Mitt flöde är lite sådär, misstänker jag. Ja, det är många nästa... som undrar över konstiga saker alltså. Mm. Nästa har jag sett. Ja. Och Sergej Lavrov där, artikel i artikel för Russia in Global Affairs Magazine. Och han säger att FN måste återta sin centrala roll i koordinationen av insatser av olika länder 4 oktober. Och sen är det då en historisk exposé då om det anglosaxiska väldet och strategierna här kring det här, och ja, man höll tyst om allting och ljög och hade sig, och nu går det inte här att dölja längre faktiskt, det är helt omöjligt. Och ja, neonazi-Kiev-regimen då, det är en proxy och så vidare och så vidare, och Sveriges sak i Ukraina så löps som Ukrainas sak i vår va, och det blir bara mer och mer pinsamt när vi börjar skicka 60-tals stridsfordon liksom. Jag vet inte. Och Ukraina är en terroriststat numera, och nu är de mest terrorister mot den egna befolkningen, och det ska man väl säga överlag är väl det som har ändå varit en bärande del av hela västerländska kulturen, att man så att säga har sagt att det är jättebra och så vidare. Så sen de har exploaterat den egna befolkningen något mindre än vad man gjort med omvärlden. Exakt så, ja, bara något mindre. Mm. Så exakt så lagom mycket mindre så de inte reser. Och det här är ju lite speciellt alltså.
med den historiska aspekten och nazismen när man försökte i dåtidens skede då försökte göra den till någonting annat, och det gick ju inte så bra med Hitlerprojektet och så vidare, men man fortfarande håller fast med de här trötta, jag vet inte vad man ska kalla det för, alltså. Fan, de har inte mycket att välja på. Det är ju det. Nej, det är inte så, alltså. Faktiskt. Och ja, den, ja, deep-seated Nazi core of Europe's political class. Jag vet inte, går att missförstå det på något vis, alltså. Som är på kanten till att kasta sig själv ut i ett ja, reckless and suicidal anti-Russia adventure. Alltså, ja, man kan säga så här, det blir framstår, om man tar då Alex Schulmans artikel där, att den där grejen finns, och dykte upp den, då dyker Jonas Gardell och vad heter han, Schyffert och Ernman upp med sina de här PK-eliten tröjor på. Ja, du vet, vet du. Ja, jag gör ju det här, det. Ja, vad då är det liksom, ja, ja, deep-seated Nazi core of Europe's political class. Ja, PK-eliten. Ja, ja, jag vet inte. Det känns ju som att Guds försyn är på oss och hackar nu hela tiden. Ja. Ja, det, men jag vet inte. Det där har vi ju liksom tagit jättemycket, alltså. Mm. Ja, konstigt. Och som sagt, norsk fregatt, ja. Ja, jag undrar om det där, men om Starlink ägs av Musk som inte gillar patent utan istället vill att teknik ska vara fritt, hur blir det för underrättelsetjänster och försvarsmakt då? Ja, ja, det kan man undra. Ja, det kan det bli, alltså. Och sen kommer en bild som säger mer än 1000 ord, och jag satte den rubriken. Ja. Mm. Det kan ju se lite kryptiskt. Det där är Getfotsberget som är där borta. På bilden, alltså. Mm. Det här är två broar då. Mm. Och till höger om de här broarna, det ligger någonting som heter Permaskand. Då vänder man på huvudet när man står framför den här skylten. Mm. Då ser man stora vita stenhus. Mm. Det är superfosfatfabriken i Ljungaverk som ligger 10 meter bakom den här skylten, bakom ryggen i betraktelseriktningen, alltså. Ja. Jo, allt det där har jag sett förut utan skylten. Man... Ja, och det står så här, rewriting industrial history. Ja. Det är ju jättekonstigt. Hur kan det vara så, liksom? Man då, den historia vi har vi skrivit någon annan? Ja, exakt. Ja, alltså, det där är varför ska man skriva om historien? Ja. Att man skriver vidare på den, det är en sak, liksom. Att skriva om den, det är inte samma sak. Det verkar som att det är något man har dolt duktiga tag. Och den inlämnade ansökan om miljötillstånd för vätgasanläggningen i Ljungaverk dras tillbaka. Anledningen är att en efterfrågad komplettering inte kommer hinna färdigställa sig tid. Men det är ingenting som påverkar tidsplanen för projektet, säger Marcus Dunér, pressansvarig på RES Renewable Norden. Och det är ju det här som ligger då här på andra sidan då, det är ju Permaskand, och det har ju köpts av den här Harald Mix också dessutom, ovanpå allting. Och ja, och det har ju figurerat massa grejer där, och järnväg och tågräls, så man kunde ju köpa den här järnvägen, och det var privat som köpte all järnvägsräls också. Jättekonstigt, man, vad ska man göra med den här superfosfatfabriken? Det verkar inte komma till stånd, liksom. Till och med rummet där den här Gestapo-kapten eller vad man gjorde tog liv av sig när det hade gått lite mer åt helvete än vad det var tänkt. Mm. Det verkar jättekonstigt. Det förekommer ju i alla fall rykten om att det ska bli någon form av museal verksamhet här. Och jag vet inte vad det skulle kunna vara för museum. Och sen kan man ju säga så här, eftersom Gällöberget nu stänger skidtunneln, så jag vet inte. Där finns det ju plats i alla fall för åtminstone en liten biosalong med
stolar så man kan titta på gamla filmer eller vad man nu vill göra. Helt klart. Det skulle kunna liksom bli ett litet djupa staten, statens kärnacentrum. Jag vet ju inte naturligtvis, men det, rewriting, alltså rewriting industrial history, det låter ju som att något ska komma upp till ytan som inte riktigt har varit uppe i ytan kanske. Eller hur? Ja. Ja. Och ja, vissa ryssar märker knappt att det är krig i Svenska Dagbladet. Vi kan tänka dig, Conny. Ja, och här är det två riktiga lirare då som förklarar det här. Malcolm Dixelius är känd profil ifrån Sveriges Radio. Ja. Rysk ekonomi är sämre skick än vad Putin säger, men för ryssar i stort sett när krigets konsekvenser knappt kännbara. Nej, den som har råd kan fortfarande upprätthålla sin standard, säger Ryssland. Men han är ju ett geni. Den ja. Som har råd kan fortfarande kan upprätthålla. Och fan. Den som har råd alltså. Ja, jag vet inte exakt. Måste vi leta sånt här? Ja, jag tror allvarligt talat inte det här är gjort för dig och mig primärt alltså. Jag tror lika lite som att vi sitter här för vår egen skull, så är den här texten i Svenska Dagbladet avsedd att, ja, för oss då. Vi ska kanske möjligen göra som jag fick för mig här nu, att vi skulle liksom avkoda lite grann och dechiffrera lite grann sådär. Och varför behövs en rapport om rysk ekonomi just nu, ställs frågan då till Dixelius. Det korta svaret på frågan: världen behöver förstå vilka resurser Ryssland har för att bedriva sitt krig mot Ukraina. Det skriver medförfattarna i tillanalysen Russia Economy. Håller jag med? Ja, In the Fog of War från institutet SITE vid Handelshögskolan alltså. Ja. Och ekonomiska data som kommuniceras från den ryska sidan förvrängs, förstår du, och används i rysslands informationskrig. Propagandan har fått spridning enligt finansminister Elisabeth Svantesson, moderat, som i juli gav Konjunkturinstitutet i uppdrag att skingra Putins krigsdimma och ge en ögonblicksbild av det ekonomiska läget i Ryssland. Och hur kan det komma sig att se ut på längre sikt? Ja, 2,5 månader senare så är analysen färdig. Slutsatsen: rysk ekonomi i obalans, säger analysens medförfattare och biträdande professor Anders Olofsgård vid Östekonomiska institutet på Handelshögskolan. Ja, Ryssland har skapat en krigsekonomi där det blåser på med stora stimulansåtgärder. Pengarna går till militär och säkerhet och äter upp cirka 30% av statsbudgeten. Ja, inflationen är mycket högre. Jag vet inte. Vad fan det, allt det här är så bara för att han säger så. Ja. Fan. Ja, men då så. Ja, det är ju liksom speciellt. När det har gått så långt, menar jag. Ja. Ja. Det tycker jag. Ja, det är som lite grann som en... Ja, vad ska jag säga... lite onödig eftersläng kan jag känna att jag tycker att det är, men för all del alltså, det finns fler som ska med, så det är säkert ja. Eriksson sammanfattar i alla fall att artikeln säger mer eller mindre att väst inte rår på ryssarna. Det kan man ju vara lite krass att säga också sådär. Och jag tycker de borde ha läksat alla dessa förskjutningar. Ja, och det framstår allt mer klart, säger den ständiga representanten i FN då, att det israeliska ledarskapet siktar på att trigga igång konflikt mellan Iran och Förenta staterna. Ja, så måste det ju se ut alltså. Ja, absolut. Även om Netanyahu nu allt som oftast förefaller har glömt den här detaljen med vem det är som alltid har styrt i Israel. Men man ska nog inte kanske ta för hårt på det alltså. Nej, det kan ju finnas en möjlighet att han faktiskt kommer ihåg det. Det påminner lite om när Trump pratade om Eriksson 2016 och sen har ju den nämnt in och sen glömde han ihåg det. Ja, men så. Visst. Ja, det är lite på den vägen. Men det måste se ut så igen då, så länge det officiella narrativet bara innehåller länder och ingen djupstat, så är det på att se ut. Mm.
Och sen ännu mera sådana här AI-träningsgrejer då. Det här är lite praktiskt sådär, för om man bara lyssnar på de här minuterna och sen tänker till lite på sin träning och sådär, då förstår man ju liksom att någon har ju lurat oss rätt kraftigt. Alltså det här är inte alls vad det har utgett sig för att vara. Det vi vet om gym och träning och sådana här grejer, det är nog helt annat. Faktiskt. Men nu börjar det rikta upp sig sådär. Det gör det ju. Men som sagt, det är inte så där jävla många som har någon koll på det här överhuvudtaget, kan jag väl säga. Också först som sist. Alltså det krävs ju någonstans en känslomässig erfarenhet för att kunna uttrycka sig i saken. Och har man inte någon som helst fysiologisk, varken biokemisk eller biomekanisk möjlighet till den erfarenheten, då får man nog finna sig att det är så också. Det låter bara konstigt annars. Vissa saker bygger på mer på egen erfarenhet än andra, ja. Om man ska uttala sig om det. Så ja, det. Men så är det alltså. Och man kan väl säga så här, det här med kroppen är lite hands-on där. Har man en kropp som har vissa förmågor och så vidare, då är det en sak, har man det inte så är det en annan sak helt enkelt. Så kan det vara. Mm. Och sen svenska nyheter och makteliten på YouTube där, det är Sveriges Radios där. Humor. Det innehåller ju en hel del sådana här om A och B och ja. Ja, ja. Anna Kinberg Batra som blev allt kläggd bort. Och, ja. Alltså, ja. Men vad ska man säga? Det är inte vidare. Subtil humor. Nej. Och jag ska väl ärligt talat säga att det har ju ändå gått långt då, ska jag säga. Det måste jag ändå säga. Alltså, det har ju gått långt när jag sitter och funderar på att det är trevligt med ett intellektuellt samtal, och jag kan till och med stå ut med Göteborgs humor. Alltså. Då får du förvilja i stor. Ja, men då får det fan vara rätt banalt. Alltså. Ja, det blir bara långt. Det är inte nog med att han pratar om klägget. Han heter Messia också. För sig. Ja, det, Jag vet inte om det är riktigt. Eller ja, det verkade avhållande på mig under lång tid. Alltså, jag har inte tittat på det här. Det är första gången vi tog det. Det gjorde jag också. Jag har sett att de har diskuterat det här i chattarna. Och sådär, men jag har... Alltså, nej, men det heter han sådär. Men jag vet fan. Alltså, Jag vet inte, finns det verkligen några föräldrar som döper sina barn till Messia? Men med det sagt, då kan man ju välja namn själv. Jag känner faktiskt en som heter Chili nu. Officiellt. Tell me no more. Alltså. Oh, men det gör han inte. Marcus Oskarsson där är lite konstigt. Alltså. Under ett tal i Butler där som vi läste om tidigare här, där han blev skjuten förra gången han var. Men avhandlade Trump flera ämnen, däribland skolan. Då tog han upp Sverige och det hyllade svenska skolsystemet, rapporterade danska TV2. Ja, de levererar bättre här. Alltså. Trump framhöll att USA spenderar mycket pengar på per elev, men att de inte får önskat resultat. Ja, det kan ju vara för att man har ännu fler privatskolor, vem vet. Som kontrast lyfte han bland annat fram Sverige, som man menar gör bättre resultat. Ja, det kanske är svårt att göra sämre, jag vet inte. Jag menar, fängelseindustrin säger ju inte precis att det blir upphörande brottslighet i USA. Det verkar bli tvärtom. Vi har Danmark, vi har Sverige, vi har Norge, vi har Kina. Det är otroligt, sa Trump till danska TV2. Ja, jag vet inte. Man skulle väl säga så här, Sverige, Norge och Danmark i alla fall. Klart hårda diktaturer, om än i något dold form och fattning. Kina har väl kanske varit lite mer öppna med att de har satt gränserna för vad som är okej och inte. Ja, och framförallt springer väl inte kineserna runt och tror att de är ett världssamvete ovanpå det liksom. De illusionerna verkar de inte lida av, nej. Och Oskarsson har i alla fall mage nog att, eller inte mage nog, att undvika att nämna att det är emellertid oklart vilken undersökning han hänvisar till. Men att det är en undersökning, jag vet inte, konstigt att det står det alltså. Är det en måste det vara en undersökning? Kan det inte vara liksom som beror på något annat? Måste det vara så? Är det undersökningsberoende att säga att det är så? Han kan ju säga att det är bättre ordning på skoleleverna i Kina än vad det är på några ställen i USA. Vad vet jag liksom?
Ja, Det kan fine, väl men du vet finnas det här. flera skäl? Jo, men du vet i det här landet så du kan inte uttala om sådana saker om du inte har en undersökning och lutar dig mot. En Det är för statlig, svenskt. statlig offentlig Helt en utredning. oberoende och Ja, offentlig ja, statlig ja, utredning. ja. Med Ja. utredningsdirektiv då. Ja. Vitryssland kommer att ha rätt att vända sig till Ryssland för att få tillstånd att använda taktiska kärnvapen om den ukrainska parlamentsledamoten Oleg Dundas förslag att förskjuta kriget i Vitryssland genomförs, sa säkerhetsrådets vicepresident Dmitrij Medvedev. Och ja, som sagt. Och då kommer Alexander Grigorovich ha all anledning att vädja till Ryssland att använda taktiska kärnvapen. Ja, stationerad i Vitryssland, och det kommer också vara svårt för honom att vägra nöjet att titta på ljusen i Kiev, tror Medvedev. Ja, med det, han har ju en förmåga att uttrycka sig. Det har han. Han gillar det här med det mustigaste språket helt enkelt. Ja, det är vi va. Ja, utan Jaha, den gränslös. deprimerande vildsvinet Peter Pocke Wallenberg där och hans fru skulptrisen, tror jag det heter då, inte skulptören, skulptrisen. Klara Sydow Wallenberg går skilda vägar. Alltså, nu ska de ha fest på Grand, förstår du. Och vi är goda vänner och det planerar vi fortsätta vara. Jag skulle säga att det där, jag vet inte, tror inte kan det vara så tramsigt att man håller på med egendoms, det verkar för billigt. Jag tror att det här, Nu, nej, det att, tror jag alltså, inte. packningen som gör att topplocket håller tätt så att säga, den är inte underdimensionerad i förhållande till någonting annat i konstruktionen, det tror jag inte. Nej, faktiskt. Men möjligen kan man väl säga så här att det som då närmast garanterat i alla fall är framställt som ett äktenskapsförord är nog i själva verket så att det är en fördelningshistoria i den delen. Ja, annars hade de plockat in i henne också, utmätt på, ja men du förstår vad jag menar. Det där alltså. Jag skulle säga det i alla fall. Ja, familjen Wallenberg är Sveriges bästa. Det vet inte om jag behöver läsa upp alltså. Att, Nej, det behöver du inte för min del. Nej, precis alltså. Ja, det här är ju lite. Ja, varför tar de upp det här för? Det är liksom, vad är det de vill ha igång? Det kan man. Hon håller på att ta jägarexamen Ja. som vegetarian också. Det är en udda artikel överlag. Så när man fan, okej, de skiljer sig. Hon Och har haft en Donald. höstfest. Vem fan bryr sig om det? Och sen så får vi reda på att hon som sagt var vegetarian och tog jägarexamen. Och han blir avbildad av henne som ett Som ett vildsvin. vin. Och Donald Trump junior är här och skjuter. Onda vildsvin. Så ja. Så är det och så var det. Tror du det är upplagt liksom hur man ska göra den kopplingen? Någonting är upplagt. Ja, det verkar så Ja, ja. helt klart. Det är inte fan. De håller på att lägga upp saker på serveringsfaten. Jag är inte dugg intresserad av döda djur, säger hon. Jag tycker mest det är en spännande grej. Vi är några tjejkompisar som gör det ihop. Det är en kurs där man lär sig jättemycket om svensk natur och svensk djurliv. Det ger även en kunskapsbas för en vegetarian och djurvän som jag. Är man sån här djurvän, är man jätteentusiastisk för genmanipulation då? Borde man ju inte vara, tycker jag inte. Ja, man tycker det. Nej. Naturen har ju hållit på en stund ändå. Ja, jag tycker det rimmar illa om man är det, men inte fan vet jag. Folk Då kan är hitta man, på vad då, som ja, men då helst. är man väl kanske inte djurvän då? Nej, jag tycker inte. Men då kommer de här argumenten, ja, men vi som är genterapi för människovänner, och det är ju för människors goda, det är för djurens goda. Det är det jag menar. Men nej, jag tycker inte det är vidare förtjust. Ja. Jaha, Ian tycker att en fest till på Grand. Ja jävlar, men passa på att festa ni, för man vet aldrig vad morgondagen har med sig i sitt sköte. Och det jag säger som, ja, Madame Kettle, unga fröken Kettle på den tiden, och sa en gång till, hur i helvete ska man veta vad framtiden har i sitt sköte när man ens ska hålla reda på sitt eget liksom? Nej, det kan man ju faktiskt säga.
Ja, och sen är det övningar och övningar och övningar. Och som sagt, det blir bara kortare och kortare rörelsebana i vissa fall. Och det kommer leda till inflammationer, det kommer leda till obalans runt lederna och det kommer bli jämmer och elände och helvete helt enkelt. Och så är det med den saken. Inte så där jättesvårt. Och Mycket praktiskt för en läkemedelsindustri till exempel. ja, de tycker den undre bilden är fantastisk. Då vet de, här finns det pengar att hämta snart. Ja. Och Åkesson bjuder gängledare på fest. Och jag vet det fan alltså. Den här är ju... Gängledare Ja, visst alltså. Ja, jag vet inte. Jim Åkesson bjöd in bland annat Robert Hedarv, president för den kriminella mc-klubben Comanches, avslöjar pressen i veckan. Hur fan vet man att mc-klubben är kriminell? Vad är det ett urvalskriterium? Måste man vara dömd för att vara med där alltså? Alltså de har ju försökt, eller ja, sen de stora klubbarna etableras i Sverige och Ja, men det får vet väl lite jag då. krimin... Det... Ja, det Ja. vet jag inte. Men nej, det finns inga kriminella kollektiv på det sättet. Det är individer som... Ja, i alla fall om man tittar på brottsbalken så ser det ut att vara det. Det borde vara så. Varför använder man sådana här glidningar då, tror Det är för allas bästa. du? Ja, men då så. Då vet Ja, jag. Då är det är för svaret. allas Ja, tycker jag ja. utvecklas. Ja. Ja, och Comanches jämförs då med de mer etablerade klubbarna Hells Angels och Bandidos. Och enligt Expressen styrs Comanches från Danmark och har legat i konflikt med både andra MC-gäng och svenska gängkriminella knutna till Ismail Jordgubben Abdo. Och redan där alltså vet man ju någonstans att nu har det i alla fall spårat ur. Nu är det politik i det. Ja. Det är alltså hela artikeln är väl egentligen det olämpliga med politikerna umgås med tvivelaktiga figurer. Och vem som bedömer vem som är tvivelaktig, Ja, det är där man hamnar då till slut. Vem fan har vi vem som är Men tvivelaktig på den vilken här grund? Då? media etablissemanget som att alltså Lavrov, han sa ju någonting, det var någon form av nazi. Men om man ska ta då så här, ska man ta honom på orden, vad är Anders Lindberg för någonting? Han är ju en ondtunga, men en nazistisk sådan. Han måste ju vara det i så fall. Ja. Och om vi tar det ytterligare så här, vad är EU för någonting då, tror du? Det är ett gammalt CIA-projekt och CIA, det var bröderna Dall och såna här grejer. Och de hade i alla fall med nazister att göra, det är helt säkert. Och det fanns ju en och annan nazist som steg upp och blev NATO-gubbe och sånt där också. Jag för mig det, var det inte så? Jo, men lite så var det nog, ja. Och EU är lite sådär, det är lite van der Leyen och det är lite allt möjligt sånt där som är lite tvivelaktigt, alltså moraliskt på det viset. Alltså i alla fall har en moraliskt tvivelaktig historia. Ja, men så. Ja. Men Anders har väl lite kopplingar till EU, har han inte det? Ja, det har han ju. Det har han ju faktiskt, ja. Åsa Han ser... sämre hälsa. Ja, Eller bättre bättre hälsa, kanske. Och naturligtvis. då kan man ju tänka sig om hon har varit då, men hon har ju varit seriös. Hon har ju varit koldioxidansvarig på hela EU. Nej, men typ alltså. För 300 lax i månaden. Kategorin de mer seriösa Ja, sysselsätter för 300 lax i månaden. Alltså det här är ju lite problemet Det är med det mer än här är att Kimber jag Båtlar. alltså problemet med det här är att jag har träffat och pratat med Anders rätt många gånger. Sådär. Det Och har inte jag vi har haft sällan tyckt särskilt lika. Ja, sådär. Och men säga vad man vill, men han är inte så jävla korkad så att det här är möjligt. Nej, det tror jag inte. Då var lämnare honom. I din målade Ja, alltså hörn. jag skulle säga det här är Ja, nu för tiden. han får nog fan följa med skeppet ner alltså. Det är inte omöjligt. Det måste nästan vara så alltså. Men jag skulle ju vara, han får absolut kliva fram en dag och säga så här, så gjorde Det hade alla som kan göra det. Grattis som stor applåd i så fall Det hade jag. Men i det fallet så tvivlar jag. Ja, nej, det gör jag också alltså. Märkligen alltså. Ja, det skulle jag väl säga. Ja. Märkligt. Och han tar ju upp det här med Mehmet Kaplan och så vidare och så.
Ja, men antisemitism och antivax och hyllningar av Putins Ryssland, det går bra. Ja, ja, jag vet inte. Putins som Ryssland. Som sagt, han står där, han står. Han står där, han står. Ja. I sitt inmålade hörn. Och säger att hon sprider även antisemitiska myten om judiska familjen Rothschild styr världen i det fördolda. Ja, jag vet inte fan vad jag ska säga. Alltså, det är liksom... Det är ju nästan bara pinsamt. Vi säger grattis, Anders. Ja, men lite så. Alltså. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Nej, jag vet inte som sagt hur dumt det ska behöva bli alla de här. Alltså. Det behöver bli så jävla dumt som att Hillary Clinton nu sitter och säger att om vi tillåter yttrandefrihet så förlorar vi kontrollen. Ja, dumt, ja men lite grann. Lite grann. Ja, men och så. Det kommer inte att räcka. Det nej, nej, det gör jag. Absolut alltså. Helt makalöst. Ja. Och ja, Lindsey Graham, man går igång igen då förstås. Och ja. Så sagt, då. Ja. Men han ligger ju bättre till än vad Hillary gör. Ja, ja. Ja, och vad ska man säga, han är senator i North Carolina, till och med så här har jag åkt runt den efter att kom, det är för jäkligt, men Israel, ja, han är från South Carolina. Han är han kan, ja just det, okej, okay, whatever, men han säger i alla fall, han har åkt runt över orkanen och det är ju bedrövligt, och det är ju katastrof, men tänk på Israel. Ja. Jäckarna var jublar. Ja. Ja, hur är du, ni är FN-chef. Eller vad säger jag? NATO-chef. Ja. Ja. Och den här processen med Ukraina som verkar ha varit rätt korrumperat sådär va? Eller? Nej. Jo. Något lite, kanske lite. Ja. Och ändå är det vår sak. Det kanske är just så enkelt att det är därför. Ja. Ja, det kan ju också vara så. Men, ja, men då skulle väl ändå någon ha. Jo, nej, kanske. Jag vet jo, inte. Det skulle någon, men det är inte ju många precis, som har hört. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Den här är ju liksom, det är också, jag vet inte, har vi inte sagt det här många gånger nu? Jo, det tror jag. Ja, vi har varit inne på det. Ja, ja. De vill ju gärna frysa konflikten här borta i staten, ja, Nordkorea, ja, Öst- och Västtyskland och få sin... Och jag märker, kom igen, nej, det kommer Ryssland aldrig gå med på. Det är bara fetglömd det. Ja. Det är ingenting med något sånt. Det har mycket svårt att... Ja, nej, men som sagt, det går... Ja, det är till och med som skriver det. Böj, Turil. Glöm det, Ryssland kommer att diktera vilka... Ja, exakt. Det tror jag. Ja. Det är Ryssland som kommer att sätta villkoren där. Ja, det är väl inte så mycket att... Och sådär. Nej, inga benar och böder. Nej. Det kan man väl säga. Och ja, jag vet inte hur det här har gått till fram till nu. Och så jag tror vi har ändå liksom tagit det här rätt så ordentligt faktiskt. Mm. Och när djupa staten dammar av gamla östvästliga polariseringsplaner alltså. Öst- och Västukraina, vad kan gå fel alltså? Ja. Ja, nej. Oh, nej, det kommer la mest i ljuset nu för folk ska se vilka jävla idéer. Ja, nej men det är ju liksom. Och det kommer inte bli verkliga. Och två stycken högre militärer då i NATO då har krävt att medlemmarna ska skapa 49 nya stridsberedda brigader. Men brigader, vad är det, 5 000? Ja, 58 000 ungefär. Ja, du ser, det börjar fastna lite siffror i skallen. Efter många år. Ja, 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 men fan liksom. Du är en trägen jävel. Ja, KAB1 var väl Sveriges största brigad på slutet på det här invasionsförsvarstiden, och där var det väl, ja, om det var ända upp till 10 000 kanske till och med. Det borde ju jag veta faktiskt som tillhör det där. Men, ja, mer än vad. Du borde veta det mer än vad jag gjorde. Ja, det så är det naturligtvis. Jag får fråga brigadchefen nästa gång jag ser honom. Det är väl så. Ja, och
Storbritannien förlorar miljarder. Jag vet inte vad det där var egentligen, det här med de här... Det låter ju väldigt ambitiöst när man så att säga ska köpa militär utrustning och luftförsvarssystem och ammunition och långdistansvapen och ja, och helikoptrar och sådär alltså. Mm. Och fantastiska patriotsystem och... Ja. Yay. Yeah. Mm. Nej, jag vet inte. Det kanske måste gå så långt så folk förstår att det här med patriot är lite omodernt kanske, eller? Ja, vad jag har förstått så omodernt eller bra ord. Ja. Det finns betydligt modernare saker tydligen. Mm, ja, jo. Ja. Och England där liksom blir av med alla miljardärerna. Jag vet inte, hur fick de dit dem? Jag vet inte. Tror du har med skatteparadis att göra det kanske också? Det ska man nog inte utesluta. Nej, faktiskt. För där gjorde ju prinsessan på vift, va? Hon... Ja. Gamle Harry, han stoppade dicken i henne och offrade hela. Ja. Ja, men det är ju värt en hacka det alltså. Försvann du nu? Nähä. Ja, jag vet inte. Hör du något? Jag hör inte dig. Conny. Ja, tappade. Ja. Ja, vi får väl se om man hämtar sig. Nu är jag med i alla fall. Nu kom du tillbaka. Jag har ingen bild, men nu hör jag det igen. Jaha. Det var bilden röra sagt. Ja. Ja, det där har jag aldrig varit med om. Det var konstigt. Det var den längsta frysningen i. Ja, men det var väl konstigt för att vara fiber? Ja. Jag vet inte vad de var. Ja. Nej, det vet man ju inte faktiskt. Ja. Och sen som sagt... Sverige släpper en video på PBV, alltså pansarbandvagn 302. Ja, den här utrustningen från 60-talet började förvara. Åkte in på museum för 25 år sedan. Ja. Och nu skickar de den till Ukraina. Ja, men så alltså. Ja, men vad fan, vad imponerad de måste bli där. Ja, nu sparar i alla fall inte Stockholm någon möda för att ta död på alla ukrainare. Så snart kommer vi börja överföra då kanoner från museet för Stora Nordiska Kriget alltså. Mm. Jag vet inte, gör de sig lustiga över oss på något vis? Nej, jag tror inte. Det är superseriöst. Ja. Naturligtvis. Ja. Ja, jag vet det inte. Det värsta är ju liksom, ja, det är ju att du håller med dem och förstår dem. Ja. Burkina Faso tar tillbaka de här utvinningslicenserna eller koncessionerna. Ja, och förstatliga grunden. De kan bryta sina mineraler för allt. Ja. Och varför skulle de inte kunna det för? Därför att de inte får köpa grejer av Atlas Copco. Men det där löser sig nog, ja. Ja, det kan man ju säga alltså. Det är speciellt. Ja. Och ja. Inte så jävla lite speciellt heller alltså. Det kan man väl säga. Och ja, mark i utbyte mot NATO-medlemskap, möjligt scenario för Ukraina. Jag vet inte. Nej, det går inte hur man liksom vänder och vrider på det där nu, så är det bara som det är alltså. Det duger inte längre. Punkt jävla slut alltså. Nej, nu är det verkligen alltså. Ja. Slingrande på kroken. Och Kanada och de nordiska länderna kommer att enas mot ryska och kinesiska aktiviteter i Arktis. Ja, men vad fint då. Ja, vad bra alltså. Ja, vad glad alla blev nu. Är det bättre att bara samarbeta om det? Vad fan är det? Vad håller ni på? Vad är det ni bråkar då? Ja, jag vet inte. Finns det inte stort nog så racket alla? Eller vad? Tydligt det. Mm. Ja.
Ja, Ja. och Sara Wagenknecht där. Jag vet inte. Nej, jag visste inte riktigt vem det är, men hon är tydligen partiledare för något Ja. tyskt parti där och hon pratar på något antikrigsmöte när det är Berlin eller Tyskland i alla Jo, men fall. alltså det där, men jag vet inte fan om jag öst och väst Berlin där. Och liksom, men kom igen här liksom. Men det var klart, det Ja, måste ju. absolut. Alla kunde ju inte bara sluta vara nazister på en dag till, från en dag till en annan. Inte ens någon som inte vore Nej, hur fan skulle det se ut liksom? kanske. Ja. Nej, men det som är alltså, det löst är att hon är partiledare för ett någorlunda stort parti i alla fall, vad jag förstår. Och är väldigt mycket, ja, hon tycker inte alls den här utvecklingen i Ukraina är något bra. Tycker NATO ska tagga ner då. Och det är ju Ja. trevligt att höra och se att det finns sådana röster, för de är inte många här i Europa. Det är han Nej, nej. Orbán, Ja, men lite så va. Ja. typ. Det är ju Och Marjorie trevligt. Taylor Greene där tycker det är löjligt för någon att försöka ljuga och förneka att man kan manipulera vädret. Ja, det kan man ju säga. Faktiskt. Ja. Faktiskt. För det är också en sak som kommer efter den här, det kommer som ett brev på posten efter det som hänt i USA med orkanen där varje år. Då kommer den här frågan, vad fan kan de styra det här? Ja. Och ja, i det har jag bara så här, undrar du det, så ut och forska lite, kolla på HARP, kolla på väderpatent och se hur det, ja, så får du fan läsa på lite och tänka lite själv och se vad du kommer fram till. Och ja, beskedet totalt omtag i skrivförhärvan, behöver man säga. Det var naturligtvis jäv under tingsrätten då, så första gången. Jag vet inte, fan, enda sättet att undvika jäv, det är inte att hålla svenskar alls förutom Det, nej, måltavlan, det, det är att inte ha någon rättegång helt enkelt. tänker jag. Ja, nästan så var det. Ja. Men det vet Vi vi, ja. kommer återkomma till skif, för det är helt säkert. Det är alldeles säkert, ja precis alltså. Jag ser ju här på deras logga här på bilden, skif, K, de har ju, de har bara två stycken. Det tredje är ju svart på ner. Ja, jag tycker nog att det här är speciellt alltså. Sen kommer den här jävla löken också. Jag är livrädd för att Trump vinner nu då. Ja, och han heter Suhonen, men vad fan. Daniel Suhonen, ja. Ja. Ja, men där kan man väl säga liksom. Ja, så var det med det lilla helgonet helt enkelt. Jag menar. Om den stämmer så är det bara att beklaga. Är det så Jo, du men. verkligen tänker och Ja, förstår men det, om du tänker Sture? så här då, att vi tittar på vad de här sista dygnens innehåll i till exempel Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter, Aftonbladet, Expressen, om vi säger de fyra stora då, då. Så de är ju ganska samstämmiga i så att säga hur de förändrar infallsvinkeln på saker och ting. Det blir allt Det mer kan vara. tydligt att de här som uttrycker sig här och nu, Anders Lindberg, Suhonen, Malcolm Dixelius och så vidare. Vad ska det ta vägen någonstans? Hur ska de komma till rätta med det här? Det minns ju, det syns ju. Ja, de blir ju mer och mer inmålade alltså i sina Ja, hörnor. nu är han livrädd för att Trump vinner nu. Ja, men då, alltså, de plockar upp fart inför kakelträffen. Ja. Det är kakelforskning på hög nivå. Jag har mycket svårt att se att precis som med ormtungan, vi var inne på att se att de kommer att kliva fram och säga att det var därför jag gjorde det här. Så nej. Ja. Det blir nog Ja, många är kakelträffen uppenbarligen rädda nu, framstår här bland kommentarerna alltså. Och framstår Harry som normal alltså, tycker Irene. Ja, i hans ögon då kanske. Ja, jag vet inte. Och Kea säger så här, jo, den gubben har haft en dialog med. Han var väldigt förtjust över de utomordentliga möjligheterna av att bota ett skuldmättat system med skattepolitik. Riktigt dum, så dum tror jag inte han är, men jag skulle nog tro att det mer handlar om den egna försörjningen via ett välavlönat tyckarjobb, och det må ju vara så. Det, ja. Så. Det är inte den minsta drivkraften mot de flesta. Ja. Och sen kanske de har någon liten udda hobby också som gör att de blir lämpliga för att göra karriär. Det vet man. Jag säger inte att det är så.
Nej. Det är inte ovanligt. Ja. Ja, nej, jag verkar konstigt alltså. Ja, alltså det är skrik så det är gapa så det Och är. general Flynn, han är ju lite upprörd där i North Carolina. Det kan Och man förstå. ja. Jävla Och optiken där borta i USA nu är helt makalös. ja, De det här går inte alltså att missa. myndigheterna och FEMA och de här, de aktivt hindrar människor från att hjälpa andra människor. Och det presidenten har ju liksom, han kan ju utlösa en utlägg och vilken president en månad innan ett val gör så här? Ja. Räknar han med att vinna stort på det och sen, eller vad är det för jävla kalanka grej? Ja. Och med det sagt, Precis. det är ingen kalanka grej så, för jag är helt övertygad om det har varit en orkan och det har många har farit illa och far fortfarande illa. Så det är ju, man kan ju säga att Trump får inte skulden för någonting i det här. Nej, det Nej, får han och inte. det ser ut. Och som sagt var, frågan om vädermanipulation och kontroll, den kommer också upp. Tog vi upp det där med Petra Lund förra gången? Ja, Och det var bland ansiktsigen. det sista. Var Ja, det? det har jag för. Ja, jag vet, jag kommer inte ihåg alltså. Eller kom det alldeles efter? Det var Ja. svårt. Och man kan väl säga så Nej, här. vi hade nog aldrig. Ja, jag kommer fan ihåg. Nej, men i alla fall så kan vi ta upp det då, för det är ju naturligtvis, ja, det går överstyr nu, nu tar de makten och bla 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 bla. Det är ju den som kommer. Ja, och men jag vet inte, kanske. Om det blir en massa rörlighet då av de här lökiga djupa statengubbarna. Och de har 10 pass allihopa, helt säkert. De har till exempel köpt dem i Sverige. Då kanske det behövs, jag vet inte. Ja, visst. Det är jag skriver, alltså, jag citerar från artikeln, det står så här, det är långt som säger det. Det är inget som hindrar att när det blir lugnare i samhället att vi då också kan skruva tillbaka lagstiftning och annat. Det går faktiskt att göra. Och det är ju sant, så är det som jag skriver. Men jag undrar om det någonsin har gjorts. Men Nej, någon det gång skulle tror inte först. jag, men någon gång Någon, så måste. nej, trodde jag, men någon gång skulle vara första gången kanske. Ja. Och jag vet inte, det alltså, ja, är det, tar man ett sånt steg så får man fan inte släppa det ur sikte alltså. Nej, men det är ju klart. Men jag håller med. Vad ska man göra? Vissa saker behövs göras alltså. Och det ska man ha jävligt klart för, att den svenska befolkningen lider inte av någon överdriven vilja att vilja göra någonting alls. Verkar inte så. Nej. Faktiskt. Så med hänsyn taget till vad de är beredda att göra, så kan man väl säga så, då kan de göra vad fan som helst. Det är ju så också. Ja, visst. Och nu, vad ska jag säga, när vi nu kommer in i skarpt läge, när de här jävla, ja vad ska man säga, köpeknektarna då ska överleva och ta sig framåt och vad de nu ska göra. Ja, då vill det nog fan till att vi kan hålla emot på något effektivt sätt. Och jag menar, då duger det fan inte med pride-tåg och sån här skit liksom. Nej, Pride-tågen kommer inte långt med det läget. Det är helt jävla säkert faktiskt. Ja. Så är det. Inga jävla miljödemonstrationer heller, eller klimatdebatter. Så jag vet, alltså jag är inte mycket, fy fan, jag är inte mycket för sånt här, jag tycker inte om det. Men vad fan ska han göra alltså? Och när situationen är så här, att Iran demonstrerar luftrumsdominans över Israel och Ryssland förser Iran med 400 system. Och när Ryssland säger att de gör det, då har de redan gjort det. Ja, det Så är det också. överraskningsmomentet finns faktiskt. Inte så att säga, vi tänkte ta det här nu, vi levererar den vägen om någon vill veta. Ja. Och som sagt, S-400 Triumf luftrumsförsvarssystem. Ja, det finns 500 också numera. Så då. Ja, det finns säkert ännu senare versioner också, applikationer på det där. Så, ja. Ryska ambassaden hotar svenskar i Ukraina-kriget. Ja, det ser man. Ja, tänka sig. Och det är också lite, jag menar, frivilligsoldater heter det.
Då måste jag fråga om de åker dit där. Får de lön för det? Får de det i sina legosoldater? Om de nu är ukrainska medborgare. Men står de svenska. Så. Ja. De här, det här med orden alltså. Gärna, ja, vi har sagt det förut. Och då skämmes. Bara fan något som håller på sig. Ja, det måste man säga. Mm. Och kronofogden larmar efter reformer. Skulderna är rekordhöga och kronofogden 130 miljarder under indrivning. Tidepartierna vill motverka detta bland annat då föreslå att ränteavdraget för blankolån ska... Ja. Och det kommer öka räntekostnadsförsörjningsförmågan dramatiskt. Ja, för fan, något syn i helvete. Så det är problemet det är. Och tillväxtkravet, det försvinner bara... Ja. Det blir som det aldrig har funnits. Ja, men lite så va? Ja. Och sen kom en enhörning in från vänster och fes regnbågen. Ja, och där stod det skattkister. Nej, det kan du tro. De följde med choklåpengar. Ja. Med guldöverdrag. Ja, och polisanställd Norrköping för falska pass och för fängelse. Ja, jag vet det fan alltså. Det är som sagt... Det... Ja... Och jag vet inte, skulle det komma en extrem orkan här nu? Så. Jag vet inte. Det kanske det gör. Ja, jag vet inte. Än så länge det finns Fredrik Karlstad i alla fall. Nu sitter jag i en källarlokal här och gjort några timmar. Så. Ja. Kanske full sånt. Ja. Ja, det är speciellt. Det är stora omvälvningar på gång och det är alldeles fantastiskt att leva i den här tiden alltså. Mm. Faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju mest, handlar ju mest om korruption hela tiden nu va? Ja. Det är korruption och så är det då Ukraina, Mellanöstern. Ja, såna här härdar liksom som... Ja, Och så naturligtvis amerikansk politik eller valet här nu. Ja, naturligtvis. Och så bubblar det alltid lite här i Asien. Ja. Det. Ja, och det här kommer bli mer dramatiskt den här veckan än den förra. Det är högst troligt. Det är högst troligt, ja. Även om det i sig kommer vara samma sak. Men med, ja. Och det kommer bli ännu mer intensivt. Ja. Och sen får vi se också när alla jävla... Ja, det var ju det här Pididdy och allt det där. Vad det kommer och julstolsmannen. Men det är ju så att säga delar i den här helheten då istället. Ja. Så är det. Ja, kära vänner, vi får väl tacka för starten på den här veckan och det visade intresset. Och nu åker Conny hem, så han är hemma på onsdag igen och då blir det lite mindre eller mer som vanligt. Ja, det kan det nog bli. Då ska jag vara lite mer påläst också. På ja, det är ingen fara. Ja, då så. Vi önskar er alla en alldeles fantastiskt trevlig måndag, så hörs vi senast på onsdag. Trevlig kväll. Det var långt.